Hej och välkomna tillbaka till Rimworld. Kolla, oj oj oj, sjukhussängarna är fulla. Jag har fortfarande uppe det lilla meddelandet om att Bordonius har dött. Ja, jävlar ja. Shit, det var alltså ju riktigt, riktigt dramatiskt sist. Och det lär det fortsätta bli, därför att som tittare kanske minns så har vi ju bytt storyteller, det vill säga svårighetsgrad till random. Så jättebra saker kan hända, jättedåliga saker kan hända. Det är helt random. Vi har ingen möjlighet att förutspå någonting längre egentligen. Så nu är det verkligen stödhjulen av. Och det handlar mest om att göra det bästa av en dålig situation. Ja. Hej Mia. Tjena Mia. Kupanna, jag har fortfarande PTSD sen sist. Ja, jag med, nästan. Jag blev faktiskt genuint illa berörd. Jag tyckte att det var riktigt jobbigt. Ja, för hade Bordonius bara dött så hade det varit sorgligt i sig. Men just hela den sätt att liksom Urmari och Bordonius fann varandra. Ja. Jag har mycket hjärtesorg i förra avsnittet. Och Urmari mår ju ändå hyfsat bra. Men det är minus 16 för my lover Bordonius died. Minus 9 för my friend Bordonius died. Och minus 5 för witnessed allies death. Så det är ändå tatt ganska hårt. Det är en rejäl jävla buff. Eller debuff. Och sen alla våra bästa kompisar. Jag tror att de här var våra första gäster vi någonsin fick när vi öppnade värdshuset. De blev ju beskjutna av de här jävla robotturrutsarna som vi inte har riktigt lyckats göra oss av med än. Just det, vi måste dela med dem. Ja, vi måste röja upp här. Man måste släppa ut vattnet fort, annars fylls det bara på, som man brukar säga. Men jag för mig att vi, ska vi se, jag ska bara pausa jättesnabbt här. Yeah. För det här är ju ganska tidskritiskt. Jag sitter och tittar på de här turretsen nu. Vi hade ju lite så här approachplaner. Ja, precis. Vi hade ju det. Vi har ju fått bort de högra kanontornen. Ja, just det. Som något till Dustles nästan höll på att stryka med. Och han har ju shredded torso. Det vill man inte ha. Nej. Om det är något man inte vill ha. Jag ska säga nummer 1 shredded penis, nummer 2 shredded torso i vad man inte vill ha. Precis. Och de här turretsen är ju lite jobbiga, för de kan ju de har ju ingen sån här dödzon precis inuti sig själva som de stora har. De gör inte heller lika mycket skada, men de är 3 stycken. Alltså de 2 här nere hade varit gött om man kunde få in en god mortar skott på. Där kan man ta ut båda med ett skott liksom. Men du, under den översta turreten så finns det något som heter Unstable Power Cell, Large Explosion if Damaged. Och den explosionen verkar ju, har vi något sniper rifle eller? Ja, för den här, vad heter det? Radiusen, är det hur det kommer att explodera liksom? Fan, det är en turret kvar borta till höger där också, såg jag nu. Här nere. Ja. Nej, jag lämnar detta till dig. Hur du vill approacha. Det är så jobbigt. Men den här nere har vi en ganska stealthy approach på i alla fall. Ja. Kan vi ta oss söderifrån? Ja, den, exakt. Den kan vi nästan skicka Frankus och ta med en gång, tror jag. Och även alltså de här norr har ju en vägg. Alltså de 2 där som sitter ihop har ju inte jättebra skottvinkel på någon om man kommer söderifrån. Då kan man bara ställa sig här och försöka skjuta. Ja, för om man står mot väggen här, då är man precis utanför blast radiusen. Ja, just det. Då kanske den man kan väggen ställa sig. Är ju den väggen kan man ju skjuta över. Det är bara barricade. Okej. Okay. Precis. Men jag tänker på den här lilla ancient concrete barrier typ. Där vill man ju stå. Men om den kan skjuta, precis. Då behöver man komma verkligen rakt söderifrån den. Det blir tufft. Missade förra gången, men mycket glad över dödsfall som alltid. Alltså du borde kolla tillbaka på i alla fall just den biten. För det var extremt sorgligt dödsfall också. Urmari och Bordonius blev kära. De blev lovers. Och sen innan de ens hade hunnit älska en enda gång så dog Bordonius. Reklam för filmen Anneli ska se imorgon. Snackar du Spider-Man här nu eller? Den har jag precis varit och sett. Missade också förra, har inte kollat i kapp ännu. Så det var stora nyheter. Ja, det är nästan lite spoiler egentligen. Vi skulle satt en spoilervarning innan allt det här också.
Men jag tänker, du får börja planera detta, Axel, medan jag läser i kapp lite vad folk skriver. Ja, men gör det, så ska jag göra en strategi där. Mm. Jag har inte sett en enda på grund av att ljudet aldrig har funkat, men nu verkar det rulla på. Ja, det är ju skumt. Är det bara vår, är det så på andra streamar också? Eller är det bara just vår stream ljudet inte funkar på, undrar jag. Det är min stora fråga. Nej, vad tråkigt. Det bara buffrar stup i ett för mig. Oh no! Get it down! Testa att sänka kvaliteten om det går på streamen. Dra ner det till 720 eller något sånt. Axel är rätt spännande att stalka. Men Aron är ändå min favo att sova nära när han inte vet om det. Mm, spännande. Spänning i vardagen. Är det inte någon sån klassisk sketch med typ hipp hipp eller någonting? Om du vill ha mer spänning i vardagen, ta bort datummärkningen på mjölken. Lite sånt. Så har det varit för mig med på denna, men idag verkar det funka. Ja, som sagt, jag undrar om det är så bara på vår stream. Aron är min stora idol, säger Hertig Toruf också. Men han är väl allas vår idol. Aron är söt, säger Kuban. Aron är väldigt söt. Det har vi pratat om innan. Då vi kom fram till att Aron absolut inte är cool. Men han är söt. Han är inte sexig eller cool. Men väldigt, väldigt söt. Han är väldigt lätt att tycka om, Aron. Mm. Jag tror ingen kan någonsin uppleva Aron som ett hot. Varken man eller kvinna. Nej. Det är nog därför också det är så himla gött att vara ihop med Aron. För man känner inte att han är ett hot mot att, ja. Eller nej. Har du i och för sig varit med när Aron blivit förbannad? Mm. Men så är det väl när man har turnerat ihop. Ja. Så här, riktigt, jag vet inte om det var på turné. Jag vet inte, riktigt förbannad har han väl inte blivit. Han kan ju liksom... En gång blev han jätteförbannad på en krogvakt som slängde ut lönus. Ja. Jag har nog aldrig sett honom argare än så, men det säger ju också någonting fint, för det vittnar om en sorts djup lojalitet till sina vänner. Ja, jag vet inte om jag outar Aron här lite nu, berättar mörka hemligheter från hans past. Men på vår avslutningsfest i trean i gymnasiet liksom, den stora sista festen. Då kom ju också inte vår gemensamma vän som vi precis nämnde. Den, en av många gånger han inte blev insläppt på krogen. Och då började Aron också bråka med dörrvakten så inte han heller blev insläppt. Så han liksom pajade sin sista stora gymnasiefest för att vara en god, fin vän. Så att det är ju fint. Mm. Då är det kanske inte mitt fel bara då. Har försökt allt utom att ladda ner Twitch till mobilen. Kanske blir nödlösningen. Det hade ju som sagt varit intressant om ni testade en annan stream och hade inte samma problem där. Då är det ju jättekonstigt. Men också som sagt, testa om ni kan sänka bildkvaliteten. Har inte kollat på något av era Rimworld innan, men jag utgår från att det är kaos och kalabalik jag har att vänta mig. Ja, det har varit ganska mycket koll på läget från vår sida. Men vi bytte som sagt storyteller förra veckan. Så man har liksom... Vi körde på basic storytelling som är, det blir svårare och svårare efter en förutsägbar kurva, eller vad man ska säga. Men nu bytte vi till randy random och då är det bara totalt random, vad som helst kan hända, bra eller dåligt. När jag var ung och körde mycket fotbollshuliganism så hade vi älskat att ha Aron med oss. Vi siktar fortfarande på att få med honom emot AIK nästa år. Ja, vilka är du, IFK-are eller? Det är väl de och AIK som bråkar mest av alla. Sänka kvaliteten på streamen genom att ta bort antingen Mikael eller Axel då. Då. Nej, det var inte så jag menade. Jag menade på själva bilden. Vi streamar ju 1080p. Det borde väl gå att sänka till 720p. Ja, bara din och Axel stream. Den andra när ni spelar tv-spel, den funkar ljudet i. Mm. Konstigt. Undrar om det har med mig att göra då? Jag vet inte, för om det funkar för de flesta så är det ju konstigt om det bara att det är vårt fel att det inte funkar för några få. Ja. Strömmen fungerar bra för mig, säger Kuparna. Ja, så det är ju... För när det väl... Liksom, vi skickar ju det till Twitch och sen när Twitch väl skickar ut det så är det väl Twitch fel.
Eller? Jag vet inte. Nu försvann ljudet igen, säger Torulf. Ja, nej, vad konstigt. Ja, nej, jag vet inte vad man kan göra åt det. Som sagt, ja, det känns inte som att felet borde ligga hos oss. Men är det inte samma fel? Oj, vad hände med Goose? Downed. Right lung. Har han blivit skjuten nu? We can't lose him. Det måste vi göra något åt. Vi gör en medical bed av det då. Oj, och Francus kommer dö om 20 timmar. Ja, men det har jag koll på. Han är på väg att söka vård. Mycket, mycket vård här alltså. Ja, fan alltså. Skymning. Ditt jobb är nu att vara doktor 100%. Ja, Goose blev pangad av turret förra gången. Ja, hela det här gänget kom ju gående här. Och blev skjuten från alla håll. Jag tror till och med... Eller nej, den når inte så långt. Nej. Men det är väl denna och så... Ja, just det. Och de här kan ju skjuta över här också. Och sen... Vart hade vi vår sista turret? Tyckte jag såg en turret till här. Men nu ser han inte. Är jag blind? Jag sköt ner honom med Francus. Ja! Men det var därför han tog lite stryk där. Alltså Tridastus uppe och springer. Ja, vad gör han? Han är ju hämtad. Han hämtar det. Det får vi klara av. Varför har inte han... Jag tycker ändå alla borde väl ha ett på bedrest ändå. Eller man vill väl ändå att de ska vila upp sig tills de är... Ja, det borde de väl. Jag kan ändra det. Det brukar jag alltid ha. Man, det har blivit rätt hårt här i kolonin alltså. Innan jag fattade Twitch så mutade jag av misstag någon gång för att jag tryckte på M. Det mutar videon om man inte är i textfönstret. Du kanske har råkat skriva M. Jag har ju sagt det, Aaron är macho man Randy Savage. Enda gången jag vet att Aaron riktigt har varit en riktig macho man var en gång också i gymnasiet när vi var på fest i Torslanda. Ute där borgarna hänger. Vi var på borgarfest. Midsommarfest. Och vi vet ju alla hur borgarna är. De är så uttråkade så de vill gärna slåss. Och jag kände ganska snabbt att typ, det är fan inte skön stämning här. Det känns som att ett slagsmål hänger i luften. Så jag drog hem själv. Och sen så hamnade ju såklart en av våra kompisar i bråk. Och då kom Aaron till undsättning och försökte slå en, men slog i väggen jättehårt. Så han fick jätteont i handen. Ja. Nu berättar jag mycket om tokigheter Aaron har varit med om. Egentligen kanske man inte borde prata om sånt här när inte han är här. Nej, han kan ju faktiskt inte försvara sig. Nej, men jag berättade det på ett positivt sätt. Då, ja, det tycker jag. Då bevisade han vilken bro han var. Jag har börjat spela Darkest Dungeon. Så Aaron blir vild med öl i kroppen? Nej, det tycker jag egentligen inte han blir. Men ja, det nya eller det gamla? Det gamla, det nya är ju bara Early Access. Ja, jag tyckte inte det var så bra. Det lilla jag testade, det nya. Nej, men... jag brukar inte vilja spela grejer i Early Access överlag. Nej, Rimworld var ju ganska bra i Early Access. Ja, det kan jag tänka mig att det var. Men det är ju så jävla bra. Men det första Darkest Dungeon är ju... Jag har börjat på det många gånger, men aldrig spelat färdigt det. För att det tar så himla lång tid. Men det är väldigt kul. Ja, jag gillar ju att det är så run-baserat typ. Att man kan hoppa in och köra en vända. Och sen så gillar jag att... Det är ju liksom väldigt cosmic horror Lovecraftianskt typ. Och jag tycker att spelmekaniken är väldigt väl integrerad med temat typ. Till exempel hur turn ordern i striderna funkar. Det är liksom deras speed plus en T8. Men du kan aldrig kontrollera det helt liksom. Och du vet aldrig exakt vilken ordning grejer kommer ske i varje runda. Så det är liksom en sån här konstant beslutsångest. Och Jag gillar det. Och jag läste faktiskt lite så här. Ja, men här är 10 bra nybörjartips för Darkest Dungeon innan. För jag känner lite att jag vill... alltså när jag vet vad det är för typ av spel och det är ett sånt spel. Då vill jag liksom komma till en nivå på inlärningskurvan där jag verkligen kan engagera med spelmekaniken på ett kul sätt. Och inte göra
jättemånga nybörjarmisstag. Mm. Men jag tycker Darkest Dungeon är lite som RimWorld, att det är ganska kul när det går dåligt också. Ja, men precis. Och det blir liksom on theme när det går dåligt. Ja, och jag älskar namnen på alla skills. Mm-hmm. De heter väldigt roliga saker. Nu kommer jag inte på något exempel, men... Åh, nej! Fan. Nej! Kom igen, kan inte... Skjut tillbaka då! Ja! Ja, kom igen nu. Döda dem. Oof! Oof. Nej! Aj, en dog. Take him out! Med era pilbågar. Det här var lite spännande. Ja, det här blir bra, vet du. Saving grace. Mm. Aj, headshot. Hur mycket... Ja, den är nästan nere. Yes! And kaboom. Snyggt. Trevligt. Det var bara någon random... De kommer ju hata oss nu. Det var bara en som dog. Ja. Och det var inte själva merchant snubben som man vill köpa av. Nej, det var det inte. Det var ju bara någon. Det var det inte, och det är ju väldigt gött. Det var ju bara någon. Jep. Och de kan tända varann lite också. Det är väldigt bra, för de är ju ett riktigt gött gäng här. De kommer inte claima våra gästsängar heller. Oj, han fick ett gunshot i sin spine. Det är inte gött. Det känns som det är det jag har fått. Oh, 6 hours to live här på en. Okay. Aj, aj, aj. Ja. Det där var ju en skänk från ovan, får man ju säga. Det var det faktiskt. Nu har vi bara den stora turreten där nere kvar. Men det är ju den vi har bäst plan för hur vi ska... Ja, det känns som att de flesta kommer gående längs med vägen här, och dit når inte den ändå. Nej, precis. Jag tror aldrig vi fått besökare från... Nej. Kommer den skjuta på folk som raidar och sånt också? Den skjuter väl på vem som helst? Den skjuter på allt som lever, ja. Ja. Det kanske bara är bra att ha den här nere, för det enda som kommer här nerifrån är ofta raidar. Men det kanske det faktiskt är. Ja, men fan vad gött. Det var ju gött att hända något bra. Mm. Se om vi kan trada någonting med den här shamanen också. Tror inte det. De brukar inte ha så mycket... grejer liksom. Shaman-trader alltså? De borde ha väldigt speciella grejer. De har nog psykedeliska droger och djurhudar och... lite sånt. Nassar i Torslanda med. Gott om dem, säger Hertig Torulf. Ja, i alla fall på den gamla goda tiden. Jag vet inte hur det är nu för tiden. Ja, det kommer jag också ihåg att det var. Jag hade ett gig med mitt gamla band där, Poem. Där vi såg ut typ som Broder Daniel, men lät som At the Gates. Hade mycket, mycket kajal och sånt. Så jag var redan lite primad för det när jag gick med i Marionet. Ja. Men så skulle vi åka buss ut i Torslanda och gigga någon gång, och då var det ett gäng skinheads på bussen. Jag får akta sig som för... jag liksom trodde hade dött ut lite grann. Det var ju mest när jag gick i högstadiet, mellan och högstadiet, som det var en grej. Nej, ute i Torslanda lever de kvar. Jajamän. Där de rika bor. Där hänger nassarna. Mm. Det är så här, vi har det typ bäst i hela världen i princip, för vi är rika i Sverige dessutom. Nej. Då är det bäst att vi organiserar oss och bankar på dem som har det sämst. Darkest Dungeon är så kul, säger Kupanna. Älskar Darkest Dungeon, säger Juvendel. Yay, vad roligt. Ja. Jag tror jag har spelat kanske 10-12 timmar någonting. Och har... ett A-lag och ett B-lag. Ja, han kommer ut! En grej som slog mig lite när jag spelade det tyckte jag var att... Nej, Miritti går in där nu ju! Men säg åt henne, hon kommer åka ut där iväg när hon ser honom ändå, så det är ingen fara. Men vem är bäst på Mili? Marcus. Nej, men han är skadad. Jo, men han är redan på väg. Jaha. Egon? Han är inte så illa skadad. Han hade ju bara timmar kvar att leva innan, men nu men han har ju fått vård. Mm. Men han har fortfarande lite... minor blood loss. Men han är ju bara lite... Ja. Han är lite långsammare än vanligt bara. Vi behöver fixa bättre kläder till honom också. Oj, han har väldigt mycket minus serious pain och grejer. Jo, men det är ju bara hur han mår. Recreation unfulfilled. Han har fått jobba helt enkelt. Ja.
Jag trodde han hade minus för att han inte gillar sina kläder också, men det verkar han ha blivit av med. Ja, nu har vi ännu mer visitors. Det är bara vanliga visitors. Oj, det är en som ligger skadad här uppe också. Ska vi försöka rädda honom eller? Mm, ja, det kommer ju att göra relationen bättre än... Ja, death in 3 hours. Det är ju frågan om ens hinner. Nej, du hinner inte över floden. Vad fan skulle jag säga om... jag håller på att säga något om... Jo, just det. Jo, det som slog mig tyckte jag var att fan, det här är ett fotbollsmanager-spel plus Diablo. Ja, typ det. Därför att hela liksom navet som spelet snurrar runt på något sätt är ju... long-term team management typ, så man vill liksom ha ett A-lag och ett B-lag och ett C-lag. Jag tog ketchup på något. Ja, och allting kostar pengar utom människor. Mm. De är gratis. Yep. Det är också ganska roligt. Mm. Nu behöver vi bygga en ny dörr där också, det kan jag fixa. Ja, redan fixat. Oh. Styx, whale subscribed with Prime. They subscribed for 3 months. Hey, shout out till Styx Whale. Shout out indeed. Ja. And, min highest point i Darkest Dungeon, apropå att det är kul när det går dåligt, var typ när jag hade mitt B-lag som skulle göra en ganska basic sära, men ni får levela upp lite medan A-laget hela sig liksom. Vänta här nu innan Frankus går och restar. Har vi pratat med shamanen? Nej, det tycker jag Frankus ska göra med en gång. Jag gjorde det då. Och så snubblar jag på ett altare där texten hintar om att tänd ett ljus här. Och jag bara, kul, stoppa in en fackla där. Och så bara, boom, bortkastad till en magisk dimension. Det har jag också gjort. Jag var tvungen att slåss mot. Och jag bara, men jag kanske kan besegra den här jävla Lovecraftianska skräckan om jag bara spelar smart. Men det gick ju inte. Nej. Och så dog 2 av mina dudes och de andra kom tillbaka och var helt förstörda typ. Och jag gillar liksom, ja men så, återigen, headcanon typ. Så här bara, B-laget gick in, bara 2 kom tillbaka och de är helt förstörda typ. Han har inget här va? Han har mest droger och djur. Nej, det är ju bara skit alltihop. Oj. Det är väl om vi vill sälja ölen, men jag tycker det känns onödigt. Faktiskt. Psychic Insanity Lance. Det är ganska coolt. Ja, det är coolt, men det känns inte så spännande. Ja, musiken, hjärta, artwork, hjärta, rösterna, hjärta. Om Darkest Dungeon. När min namngivna bästa krigare dör, överkryssat hjärta. Ja, verkligen. Ja. Det känns verkligen som att spela man inte ska döpa sina såna characters. Neotramin har de i och för sig jävligt mycket. Det ska vi ha. Mm, just det. Det får man inte glömma. Köper det för jag fick reklam nu när det skulle starta strömmen. Illa, men första gången, säger Styx Whale. Ja, det slipper man om man subscriber. Vi har ju satt att vi ska ha så lite reklam som möjligt, tror jag. Jag tror inte man kan ta bort reklamen i början. Tror jag. Jag vet inte. Jo, inom citationstecken, jo, men det är ju bara hur han mår. Axel blev försäkringskassan. Om Frankus, antar jag. Jag hänger inte med. Vad pratar vi om? Jag tror vi pratar om att att du inte tar Frankus skador på allvar, likt Försäkringskassan inte brukar ta folks skador på allvar. Just det. Är du klar eller? Jag kan inte trycka bort. Jo, jag är klar. För jag börjar känna, borde jag sänka musiken lite, ni som tittar? Är det lite hög musik? Det känns som att det är högre än vanligt. Vad skulle jag säga då? Jag kommer inte ihåg. Ja, nej men rösterna. Jag älskar alla såna här. Back to the pit! Säger de. Och det är ju verkligen, det är ju en röstskådis i hela spelet väl? Ja. Det tycker jag är ganska charmigt. Ja. Sånt kaxigt beslut. Ja. Så, och Frankus fokuserar på att ta hand om gäster och sköta fångan. Det är bra. Mm. Jag vill slänga ut ett discussion topic. Vad ska man köpa i julklapp? Gud, det blir svårare varje år. Jag behöver köpa en sån här hemlig julklapp som kan gå till vem som helst. Så det ska kunna funka till min lillebror.
Och det ska kunna funka till min farbrors 70-åriga fru liksom. Och det får max kosta 200 kronor. Och alla de har massa pengar och kan köpa precis vad de vill. Och har inget behov av att få någonting av mig. Är det någon som har några bra tips? Det är svårt att köpa julklappar nu. För liksom alla vet ju att skit är bara ett knapptryck bort för vem som helst. Ja. 200 banana skids. Ja, men det är ganska bra idé. Jag vet inte. Men det är så här. Min lillebrorsa hade säkert älskat det. Men de flesta. Det är ju jag och min lillebrorsa. Och sen typ fyra pensionärer. Vad köper man som alla de kan gilla? Jag är för 200 banana skids. Mm. Jag tyckte det var jättekul. En gång så köpte jag en Robert Gustafsson DVD. För jag bara, ja, men det är sånt. Alla gillar det. Unga som gamla. Och sen vid julmiddagen innan vi skulle öppna presenterna så uppstod det en diskussion om hur mycket alla hatade Robert Gustafsson. Eller vad heter han? Robert, ja, det här heter Robert Gustafsson, va? Beror på vem du menar. Ja, jag börjar tänka om jag blandar ihop han med Björn Gustafsson här nu. Men Robert Gustafsson som är den 100-åringen som hoppar ut genom fönstret och kutar iväg. Ja, precis. Men sen var det några som försvarade Robert Gustafsson och gillade Robert Gustafsson. Och en av dem fick DVD:n randomly. Så att, det var ju en jävla flax. Jag hade tur med RNG:n där alltså. Precis. Har vi gäster? Ja, det har vi. Oj, de måste ju ta som hand, herregud. Musiknivån låter bra. Men nu sänkte jag lite ändå. Jag hoppas det inte blir för lågt. Men jag tycker det brukar vara bra när det låter bra för mig. Så tycker jag att folk brukar tycka att det är bra. Antagligen aldrig sett reklamen eftersom jag har subscribat förut. Men inte ens första gången kan jag minnas. Nej, men i början tror jag inte man har någon reklam alls förrän man har blivit så här Twitch affiliate. Och det tog några streamar innan vi blev det. Och, så ligger det till, tror jag. Finns det banana skids för en krona fortfarande? Jag tror att Frasse har hittat ett plot hole. Ja. Ett plot hole i verkligheten. Ja. En glitch i matrisen. Ja. Men man kan ju köpa dem som lösvikt. Såna små bananaskids lösgodis i välsorterade lösgodisbutiker. Den bästa Secret Santa-presenten skulle ju vara VSRs sexiga kalender. Ni har inte fått ordning på den än, frågetecken. Jag vet inte om mina släktingar skulle uppskatta sexiga bilder på mig. De flesta skulle nog uppskatta det. Men just mina släktingar tror jag inte är så intresserade. Öl, alla gillar öl. Ja, egentligen, jag kanske borde fråga Alexi, vår superduper ölnördiga kompis, om så här, vad är lite special öl? Mm. Nu hör jag ingen musik. Jo, men du har väl lite plink nu, va? Plinky plonk, plinky plonk, plinky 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 plonk. Det är ju faktiskt bara du, Mikael, det är ju inte. Nej, men jag sjunger ju med så att man ska höra bättre. Sant. Nej, men det, öl är faktiskt en ganska bra idé. Men sen tycker jag också att speciellt, det känns som att ölnörderi är yngre generation. Alltså att det är ganska nytt, typ våra föräldrar nöjer sig med Norrlands liksom. Det känns inte som att de är jätteintresserade av att utforska konstiga ölar. Men det är ändå en ganska bra idé, det är bäst hittills. Hur gammal är den? Vänta, hoppa över nu, öl, alla gillar öl. Nej, bla bla. Dina släktingar kan ju kolla på sexiga bilder på alla de andra. Jo, det är ju för sant. Vi hade ju jag hade någon idé att vi ska lägga sexy kalender som en Patreon-nivå. Vi är ju väldigt dåliga på att manipulera folk till att ge oss pengar. Vi hade ju den där Anonormis-kampanjen på typ så här, om vi får 100 spänn i månaden eller något sånt, precis i början där. Sen har vi inte haft några shit. Andra såna grejer. Nej, det har vi inte. En 60 kalender tror jag. 100 kronor hallon/lakrisklubbor. Godis är poppis alltså. Ja, tydligen. Men då vill man ha mer så här pensionärsgodis. Hur gammal är den yngsta? För det är alltid den jäveln som gör det besvärligt. Min 80-åriga farmor är lätt 14-årig kusin. Ingen aning. Jag tycker tvärtom. Jag älskar att gå i typ en leksaksaffär och typ hitta coola leksaker. Men nej, han är fan 32 nu, min lillebror, så att han är inte så liten.
Shit, är den lilla jäveln 32 nu? Japp. Yep. Alltså han är ju bara 1,5 år yngre än mig. Du är så liten. Nej, jag skojar. De var snabbt på det igen. Nej, jag tror att både jag och min lillebrorsa var oplanerade. Jag tror det bara råkade ske. Mm. Vad fan om vill jag Karin, om jag och Karin får barn kommer ju vi kunna berätta för det barnet att den är så jävla så planerad. Sjukt jävla planerad. Du är så fruktansvärt planerad. Nej, jag kan ske ett misstag. Jag är ändå förstfödd. Mina föräldrar erkände någon gång att så här, men vi ville ha två barn, men vi hade egentligen velat vänta lite längre. Men så skedde det, och då var vi typ, oh well. Men sen har jag listat ut att jag tror att jag inte var så speciellt planerad heller. För de gifte sig när min mamma var typ 5-6 månader gravid. Och sen flyttade de till en ny, mycket bättre lägenhet, eller radhus till och med, när jag var typ några veckor gammal. Bara, är man planerad? Har man inte redan fick... Gör man verkligen allt sånt i sista sekund då? Om man är planerad? Jag vet inte. Den generationen kunde ju nästan göra det för att ja, det fungerade ganska bra och käckt. Ja, det känns... Vad höll Goose på med? Moving? Vad innebär det? Och kan ha ett frågetecken över sig. Trade with Goose. Har vi kunnat göra det innan? Goose har väl aldrig varit en trader? Jag vet inte så. Men för all del, gör det. Öl kan ju vara känsligt om någon har en avig relation till alkohol. Alkoholfri öl? Eller svär jag i kyrkan? Nej, men det tycker jag ju helt klart. Jag tänkte på det när vi köpte sprit till Janne, typ. Gjorde vi en gång för att tacka. Han fick sprit och en rollspelsbok som tack. Och så får han betalt också. Men lite som en extra present efter en avslutad säsong. Det var ju också så att Janne har jag ingen aning om hans alkoholrelation. Men nej, i min familj så har alla en normal Svensson-relation. Vilket är att de dricker lite för mycket när det väl ska drickas. Men annars inte så mycket. Goose har 25 silver och inget inventory. Så nej. Jag tycker vi cancelar. Men varför ploppar det upp ett frågetecken över honom? Det har han inte gjort innan. Nej, men det är nog att han är beredd att trada för att han gillar oss. Mm. Kommer till den nivån liksom. Han gillar oss inte ens så mycket. Nej, konstigt. Frankus plus 2 bara. Frankus som är så charmig. Alla älskar ju Frankus. Alla älskar Frankus. Ja. Mm. Om folk inte redan har det. Pelet? När då? Ah, spelet när då? Ja, men det har de redan fått en gång för länge sedan. Och det var väldigt populärt faktiskt. Det är ju verkligen ett hett tips till folk som har liknande problem. Speciellt gamlingar älskar ju det spelet, för då får de sitta och vara typ... Nej, men den grejen hände 1972, det kommer jag ihåg, för det var precis när vi hade flyttat till Örebro. Nej, är du säker på det? Jag tror det var när vi... Och så får de reminissa och ha sig. Det älskar jag, gamlingar. Det är faktiskt helt sant. Ja, så de har fått både det och expansioner till det till och med. Men det var min... Vad sa du? Expansioner, eller vad heter det? Jo, men spelet. Ja, när då? Ja, det är grymt. Ja. Jag älskar ju det, men det är bara för att jag... Ja, nej, men jag tycker också det är rätt kul. Det är precis den typen av historia som jag blev bra på av att plugga historia. För jag blev sjukt dålig på specifika årtal och sånt. Men jag vet typ vilket århundrade och vilket decennium saker händer bättre än ganska många. Och då är det så jävla gott att spela det, för man ska liksom bara sätta saker i relation till varandra. Man behöver inte komma ihåg exakt år, man behöver bara komma ihåg om det var innan eller efter någon annan grej. Ja, precis. Ge bort surdegs bakteriekultur. Ja, det är också en ganska intressant idé. Det är lite hipstrigt. Ja. God kväll, säger Genuine Treehug. Frankus i sjukbingen. Ja, Frankus mår lite sådär. Nej, han har varit i slagsmål nu. Nu mår han ganska bra. Det har han. Han har mycket att jobba med nu, Frankus. Mm. Han måste hålla liv i relationerna med dels vår fånge och dels våra gäster. Och nu ligger han i sjuksängen. Vi kanske faktiskt kan baka av honom på bedrest. Nu har han bara några bruises. Gud, vilket härligt mingel det är i vårt tronrum nu, alltså. Det börjar kännas väldigt happening i tronrummet. Jag tänkte vi skulle dunka upp lite fler bord där innan. Och sen så kanske vi ska flytta lite grejer från rec-roomet till tronrummet också.
Så kan vi expandera till bryggeri där. För vi börjar få... Just det. Gud vad vi brygger. Alltså vi har ju fruktansvärt mycket öl. Det kommer aldrig någon som vill köpa vår öl, eller? Jo, men... Eller han shamanen typ. Vill inte han köpa öl? Jo, det vill han. Vi köpte ju neutramin för öl. Ja. Och till och med så att vi tjänar lite pengar på det. Men det vi verkligen vill ha är komponenter. Mm. För att med komponenter så kan vi bygga riktiga vapen till alla. Och vapen kostar rätt mycket komponenter. Vi har just nu en komponent. Eller va? Vi har en advanced komponent. Ah, smart. Och sen komponenter går dessutom åt när generatorer och sånt pajar, vilket händer till sånt tätt. Så det är liksom en resurs som ligger där och små dräneras hela tiden. Vadå för något sa du? Inte passas. Komponenter, ja. De går ju åt när typ solceller pajar eller vattenhjulet pajar. Ja. Någon slags massagegrej. Kollar man presenttipsen på Kjell är det fullt med dem. Borde i alla fall vara poppis med gamlingar. Fick en fotmassagegrej för ett tag sedan och den är nice. Inom parentes är gamling. Säger jag förresten. Ja, men jag kollar lite på såna grejer och det tänkte jag också var ganska bra. Men det är också en sån grej där jag typ ska jag köpa en sån för 200 spänn. För att vi har satt som maxgräns 200 spänn. Då är det så här, men de kan köpa, de har så mycket pengar att lägga på sånt själva att de kan köpa något bra sånt. Jag tittar, ja, som går runt och blöder i tronrummet. Jag tittade även på typ trådlösa hörlurar, för det är ju också så här ny gamlingar. Nu är det fan dags att börja med trådlösa hörlurar. Jag kan gå runt med tråd. Men då var det också så här för det finns ju för 200 spänn, men jag bara, då är det bättre att de köper något eget som kostar lite mer. Men det är också en helt okej idé. Jag är så här, jag är väldigt neggo mot alla idéer här nu känner jag, men det är för att det finns fan ingenting. Jag kan inte komma på någonting. Nej, det är jättesvårt. Jag är faktiskt väldigt glad över att min familj helt sonika bara har gett upp julklappar. Ja, vi hoppade ju förra året för folk var så här, ni ska inte ut och shoppa när det är corona typ. Det är coronan. Ja. Nej, men och sen är det väl mycket att jag får så fina föräldrar av mina föräldrar, eller fina presenter av mina föräldrar att jag känner att jag ändå, det är en bra investering att ge dem något billigt tillbaka. Mm. Att julstämningen klingar högt här hemma hos mig alltså. Yep. Vad var det Eastwood blev på mängelska? Östman. Minns ej, men sitter och fnissar ändå. Har vi gjort en grej av Eastwoods namn på mängelska? Och öl skriver Stryksfail. Ja, nej, men det är ändå, där har jag som sagt också en kompis som kan välja mig, hjälpa mig att välja ut lite intressanta öl sådär. Så då kan jag säga, och då kan jag också säga, för han var nyss här, han bor ju egentligen i USA då, den kompisen. Men han var nyss här, och då kan jag säga att jag köpte dem när han var här, och då verkade det som att jag var ute i mycket mer god tid än vad jag var. Och det smart, är också bra. Ja. Riktigt smart. Vi har inte riktigt pratat om typ målet med dagens stream och sånt. Det brukar vi alltid börja med annars, att så här, vad hoppas vi kunna åstadkomma idag. Men idag är väl hela upp folk, för alla har ont och är skadade. Men nu må ju i alla fall vara kolonister bra. Och det andra var väl få bli av med turretsarna. Men det har vi nästan blivit nu, förutom en. Men den kan nästan få vara kvar. Typ lite. Jag har ju varit och hämtat lite skit som dök upp när... Eller lootan från de här grejerna helt enkelt. Den ska vi montera ner och... Vårt andra nya årslöfte är ju att man ska börja se vad Axel håller på med. För det är han som gör allt intressant. Jag mest bara svävar omkring. Ja, mängelska är Mikaels engelska. Jag minns inte att jag har sagt Östman någon gång, men det kanske jag har. Är det Nordmans brorsa då? Sydvästman, Stolman, Bordsman. Det är idag för... Fick reda på idag att... Nu byter jag samtalsämnen radikalt här, förlåt. Men fick reda på att en kollega till mig ska få kickan idag. What? Eller inte kickan, utan... ska sluta på grund av nedskärningar och sånt. Och det är så tråkigt. Strejka! De liksom så som riktigt stora företag gör är ju att de typ
Nej, här får du jättemycket lön om du väljer att sluta. Mm. Och här är ett kontrakt där det står att du inte får prata med någon om detaljerna i vår överenskommelse. Mm. Och ja. Men jag tycker det är så konstigt för liksom det blir, alla vet ju att personen får gå för att det är liksom nedskärningar och sånt. Och det tycker jag inte är så svårt att acceptera. Men jag tycker det är svårt att acceptera när det liksom inte pratas överhuvudtaget om varför det blev just den här personen och inte någon annan person. För det är ju någonting som varken chefen eller den personen får prata om typ. Och det finns säkert någon jävla management-litteratur någonstans som du vet, det har gjorts undersökningar och det här blir bäst typ. Men jag tycker att det gjorde Dodge sitt ansvar som chef jävligt mycket. Att liksom inte kunna. För jag menar, det blir ju bara en knepig, läskig gissningslek. Ja, för man vet inte om man är kvar, vem är next, typ. Ja, precis. Och vilka kriterier utgår de ifrån, liksom. För det är ju inte sist in först ut, tydligen. Mm. Och bara, okej, hon var den som var närmst pension. Ah, ja. Det är väl rimligt man säger det då, liksom. Det är ju raka motsatsen till först in först ut. Exakt. Men, vad har ni för fack, typ? Har ni ett fack? Unionen har vi. Mm. Det är ju sånt tjänstemannafack. Ja, det är typ sämsta facket, va? Säger folk. Mm. Ska vi se, några var skitsura när de bodde här. Men några tyckte det var helt okej. 45. Ja, var det de som blev skjutna och fick ligga i sjukhussäng hela tiden? Ja, det var de första som blev skjutna på vägen in. Ja. Och det kan man ju fatta att de tyckte det sög. Ja. Men lite samma som vi pratade om en annan gång när de blev sura. Att liksom, är man på hotell typ 10 gånger och 9 gånger var bra, men en gång blev man skjuten några gånger, då får man ändå liksom ha överseende över att det för det mesta är ganska bra i alla fall. Ja, kan man ju tycka. Kan man ju tycka ändå. Ja. Det är väl inte så farligt att bli skjuten någon gång ibland om man får ett riktigt kvalitetsvärdshus att bo på. Nej, och jag menar om det kommer en terroristgrupp och attackerar hotellet du bor på, så ja, vet du ju att det är inte hotellets fel. Nej, precis. Nej, det håller jag med om. Lite överkänsligt. Ja, just det, nu ska vi se här. Shit, jag har nästan hamnat efter här. Ja, i så fall har Styxwell nog rätt. Lite öl och något gott att äta till, inom parentes snacks. Kanske lite intressanta snacks. Snacks som är så gött. Jag tittade även lite på rollspels julpynt som de har på SF-bokhandeln. Så har de typ så här T20s som man ska hänga i julgranen och sånt. Det känns ju lite personligt. Sen har jag hört att man aldrig ska ge bort julpynt i julklapp. Det låter ju lite klokt. Nu ska vi se här. Eastwood körde ju en reform och roffade namn till Östman eller något. Rolfade namn till Östman eller något. I podden pratar vi nu, eller? Detta var ju 20 000 år sedan, det kommer jag inte ihåg alls. Något år var favoritgrejen typ ett litet första hjälpen för bilen eller liknande. Praktiska grejer som man inte tänker på förrän man behöver det. Ja, jag vill gärna hinta om att de är väldigt gamla. Så kanske någon sån här hjälpa en upp när man har ramlat grej eller någonting. Nu har Arvakur snott kronan. Du, jag såg det. Frankus vill jag ha toppat, han vill inte ens ha kronan, men ingen annan får ha kronan. Jag tycker Frankus ser ut som någon sorts Jack the Ripper-figur nu, alltså. Ja. Lite läskigt. Nej då. Det är ändå lite gött att McClustrum lämnar components efter sig, även om det inte är så många. Det tänker jag inte på. Vi vill ju ha lite mer high explosive shells också. Vad ingår i dem? Är det components i dem? Nej, det är steel och chem fuel, tror jag. Det var en grej du snackade om, att du kanske skulle dra upp en hage med boomaloops. Just det. Där har du ju ett jävla projekt. Ja, men nu när vi har blivit av med gästerna så kanske man kan passa på att tämja. Det är ju Frankus som är tämjan. Precis. Jag har passat på att samla ihop allt som blev kvar av turretsen och dra igång lite med mining och sånt. Det känns som boomaloopsen har lämnat. Ja, det är jävligt ont om djur här. Eller nej, det finns en grupp precis nere vid turreten. Ja, men det var alla skit.
Vi får lugna oss med det. Vi måste ta ut den jävla turreten. Ja, kanske vi måste. Jag tänker faktiskt säga att det är dags för Frankus. Och, oj, oj. Do your thing, dude. Mm. Ja. Dags att han tar ungar. Ja, bla, bla, bla. Känner mig lite respektlöst när jag säger bladibla och folks kommentarer. Men det är bara jag som... Säger de ladida till dig, tror jag. Ja. Lyssnade om under veckan. Östervägg var det vi hade sagt. När Eastwood... Ja, för han blev lite sån där. Nej, jag är ingen cowboy längre. Mm. Och så blev han östvägg. Östträ hade kanske... Eller östskog. Mm. De senaste veckorna har jag lyssnat om Red Markets också. Är på episod 50 nu. Gjorde vi 50 avsnitt av Red Markets? Det blev ganska långt. Ja, shit alltså. Det är lite kul. Jag har ju varit lite så här kritisk till vår Red Markets-kampanj. Men sen så har jag förstått lite i efterhand att det är mångas, att det är mångas favor faktiskt. Och det känns väldigt roligt för mig. Ja. Nej, jag tycker att det blev bättre och bättre typ. Vi var lite knaggliga i början typ, men sen blev det bättre och precis. Bättre liksom. Nej, men när vi dumpade hela förhandlingsbiten så blev det mycket mycket bättre. Verkligen. Det var men även innan det så tyckte jag att det liksom överlag blev bättre och bättre liksom. Mm. Alltid sorgligt att förlora en kollega. Ja. Nej, vi hade en kollega som också så här, du får 6 månadslöner om du slutar, men det var ingen som tyckte om honom. Han gjorde ingenting. Mm. Och han hade pratade ofta och högljutt om olika judekonspirationer och att han är inte så saknad. Det är ju lite problematiskt ändå. Jo, lite. Just det. Du ska Frankus upp på turreten här, Mikael, om du vill få lite action. Det måste vi kika på, ja. Oj, jag aktar dig, Frankus. Ja, han är i cover. Vi inte träffa nu. Han har inte jättebra armor. Men han gör mycket skada alltså. Och den är ju lätt att träffa. Snyggt! Nice! Well played, Frankus. Well played. Varför ploppade du upp en grön dödskalle där? Är det för att han defeated Mech Cluster så fick han 9 plus i mood? Ja. Det är ju gött. Det är konstigt, för dödskalle brukar betyda något negativt. Men grönt brukar betyda något positivt. Så en grön dödskalle, vad fan betyder det? Du kan ju ta med något hem också, Frankus. Du kan dekonstrukta de här grejerna. Mm, jag trodde att det skulle betyda typ poison eller någonting. Poison! Mm. Titta, en komponent. Jag är framme vid sexdockuppdraget, ja. Just det. Ja, just det. Jag tror att det kommer bli askul typ om så här när man är jättegammal och typ lyssnar tillbaka på alla såna grejer. Just nu är jag inte så sugen på att lyssna på gamla grejer för jag har så mycket... Nytt att lyssna på när jag klipper och sånt. Mm. Men sen när man sitter där på ålderdomshemmet typ, så tror jag att det kommer vara jättekul att drömma sig tillbaka och lyssna på våra gamla äventyr. Ja. När samhället långsamt kollapsar runt omkring oss. Ja, precis. Nu har vi 20 jävla komponenter plötsligt. Nice. Ja, vad ska vi göra med dem? Vapen? Vart gör man vapen? Är det machining table? Ja, det är det. Jag vill se bara lite vad skit kostar. Ja. Jag tänker att vi vill ha assault rifles till alla. Den bästa av världen. 7 komponenter. Det är så jävla mycket. Men vi hade 14, så ja, vi har 20. Så vi kan göra 2 i alla fall. Mm. Några har ju ganska Minigun. Bra. Minigun. Frankus till Dastus har ju ganska bra vapen. Ja, det har de. Det dåliga med shotgunet är ju räckvidden. Ja, men har en shotgun så är inte det så farligt. Och även Eastwood har ju redan en assault rifle. Ja. Så jag vet inte, gör vi 2 assault rifles så är nästan alla kittade. Ja, jag funderar på om vi inte ska prioritera rustning istället. Ja, kanske ja. Just det, är att vi behöver tyg till våra rustningen. Det är det som är grejen. Och nu är det vinter. Mm. Här uppe vid Tridastus säng har ju någon lagt en rustning också. Jag vet inte om det är för att den är för trasig. Jo, det är det. Kan man, och det går inte att laga dem när det pratade vi om sist. Nej, det är lite synd. Men vi, just det var det jag kom fram till förra gången också, att vi behöver verkligen tyg väldigt mycket. Så härligt hur störda Kristi och Skifflis blivit. Ja, för Henk vet man ju att han kan spela störda creepy karaktärer.
Men med Kristi så tycker jag att Aron levererade väldigt bra. Mm, men det känns ju som att om det finns någon grupp som Aron har både erfarenhet av och animosity emot, så är det ju liksom småstadsfri kyrkofolk. Ja. Nej, men han har doppat tån i den världen på flera olika sätt. Inte bara tån. Oh! Tänker på Lincoln eller Uncle Scrooge när jag ser Frankus i toppat. Ja, håller jag med om. Jag tänker på Frankus. När jag ser Frankus. När Red Markets kommer igång blir det skitbra. Tyvärr lite mycket osäkerhet vad gäller mekaniken i början. Har gjort att några kompisar inte lyssnat igenom det. They don't know what they're missing. Ja, men det var, är ju också väldigt regeltungt. Vi hade väl inte så bra koll på reglerna i början. Nej, precis. Nej, men det är... Ja. Alltså, jag är ju... Jag tycker ju regler är ganska roligt. Men sen så är jag inte skitbra på att bli säker på dem bara genom att läsa. Utan jag måste liksom spela mig till en bekvämlighet med dem. Ja, det bästa hade ju varit att köra typ en test minikampanj innan liksom, men det har vi ju inte tid med. Nej. Det måste ju bli content. Kanske lite sånt vi ska börja göra med Svartviken folket. Ja. Jag vet inte, de har ju nästan ännu mindre tid än vad vi har. Ja. Nej, vi har ju studio med Svartviken nu på seriöst allvar. Vi har fått in vi har ju liksom hyrt in oss i en studio, eller hyrt liksom, så att vi har inte hyrt in oss i en studio. Vi har hyrt ett rum där vi har flyttat vårt studio. Och nu är Svartviken med och delar hälften på det. Så förhoppningsvis leder det till spännande samarbeten i framtiden. Mm. Och de har till och med julpyntat åt oss. Va? Jag har inte varit där sedan de har börjat vara där. Men det är ju för att du hatar allt på Facebook. Så har inte sett bilderna de postat i vår gemensamma grupp. Nej. På hur de har satt upp glitter och grankvistar och sånt. Ja, man ska väl få notifications och sånt. Jag kollar ju ändå alla mina notifications jag får. Ja, det borde du ha. Jag vet inte om jag har glömt, glömt av att gå med i gruppen. Nej, det har du inte. Du är med idag. Skumt. Apokalypssättning är alltid nice. Ja, speciellt i Sverige liksom, eller när det är lite mer hemma sådär. Jag ser ju fram emot att spela med MUTANT liksom, när man verkligen är i Göteborg. Mm. Grön dödskalle släppte han väder som lät på ett oväntat roligt vis. Nej, jag tror det är... Jag tror grön dödskalle betyder jag är glad för att jag har dödat någon. Precis. Dödskallen är ju alltid det här med mod att göra. Mm. Sen om det är grönt eller rött så är det plus eller minus. Ja, just det, alltså försöker ni lura i vår... Jag ligger lite efter här nu i chatten. Eller så här, jag läser skit som folk kommenterade. Sånt som vi pratade om för 5 minuter sedan. Försöker ni lura i vårdpersonalen att äventyren var skit som hände IRL? Ja. Nej, men mycket sånt. Jag vill ju egentligen på ett sätt gärna få barn och barnbarn och sånt. Så jag kan berätta historier från mitt liv. Men överdriva jättemycket. Så här, berätta om bandet, men ta i så att det spricker. Det är väl sånt man ska göra när man är gammal. Mm-hmm. Fiskarhistorier om att man fiskat upp jättestora fiskar och sånt. Mm. Prefererar full on rifle för shotguns i detta spel, to be honest. Är det inte gött att ha en med shotgun? Vill man inte ha en med shotgun? Nej, men det är så jävla värt att hinna få iväg några skott på folk. Även när det är folk som kommer bumrushandes liksom. Ja. Old Mikael sitter där. När jag var ung var jag en cowboy som sköt zombies. Ja, jag undrar om folk kommer gå på det. Är det inte det är dags för er att skicka iväg en gruvbrytare till närliggande zon för att bryta komponenter? Ja, vi har ju grävt ut alla komponenter på den här kartan, men man kan väl skicka karavaner till andra kartor och hitta mer komponenter. Ja. Göra det. Men du, fan, jag kom på en grej. Det finns massa jävla sandbags här nere. Mm. De kan vi dekonstruera för att få tyg. Mm. Till alltså. Vad är deras sådana här, eller nej, de sprängdes ju. Ja. Jag tänkte de här barrikaderna här. De är borta. Mm. Mm, just det, Frankus sprängde här, ja. Ja, shit. Ja, random, bring it, skulle jag säga. Mm. Ja, de la upp bilder på sin Instagram, säger Mia.
Det kanske inte alls var på Facebook, eller var det det också? Jo, det var det också. Du blandar inte ihop här. Nej. Ja, både jag och Henk och Josefin har kommenterat. Oj. Shit. Så då är det Facebook. Det har inte jag. När jag var ung var jag en läkare som nådamördade folk och flyttade ihop med en latent. Ja, just det. Ja, men det var inte jag, va? Var jag en läkare? Jag satt och tänkte här på dagen vilken min tredje... Jag kommer bara ihåg Skymning och Eastwood. Vilken var den tredje karaktären jag spelade? Spelade du tre? Jag gjorde, ja, jag tror det var. Nä. En dog, en pensionerade sig och sen spelade jag en tredje. Hej kompisar, säger Softerman. Hej Softerman! Tjena Softerman. Skymning, korren, ja! Just det. Mediapersonligheten. Ja, självklart. How could I ever forget? Kommer känna mig misslyckad om jag sitter och drar en story för barnbarnen och det sitter kvar och tror på mig i slutet av storyn. Jag vet inte, jag tycker ändå det är en fin balansgång. På ett sätt vill man ju ljuga så mycket det går, men att folk fortfarande tror på en. Är det inte då man har lyckats? När man når den, när man är precis på rätt gräns där. Man är ju egentligen en lögnan. Ja, eller så ska man ta i mer och mer varje gång man berättar. För man måste ju berätta samma historia om och om igen varje gång man träffar sina barnbarn. Och sen ser man vart gränsen går. Man ska ta i lite mer för varje gång man berättar det. Jag tyckte det var så jävla roligt. Min flickvän beskrev liksom hur barnen slutar tro på tomten någon gång liksom tidigt i lågstadiet typ. Och så var det, men samtidigt så finns det någonting där, att det finns någon viss liksom spänning i att men kanske finns ändå liksom. Och så hade det varit en sån diskussion och bara, tror du på tomten? Bara, nej, så här. Och så hade de dissat varann för vem som trodde på tomten och inte trodde på tomten och såna grejer. Och så bara kom de fram till på något sätt att nej, tomten finns ju inte. Och så var det lite tyst och så bara, men påskaren tror man ju på. Så här, helt självklart liksom. Att, jag tycker tomten är mycket mer trolig än påskaren. Vad är ens påskaren? Ja, för liksom påskaren besöks man väl aldrig av. Jag vet inte, jag har aldrig firat påsk speciellt mycket sådär. Jag har typ inte påskaren något med godis. Jo. I USA så är det ju att påskaren gömmer ägg och så ska man hitta äggen och då får man godis eller någonting. Mm. Men jag har inget minne av att någonsin ha trott på tomten. Jag har typ ett minne från när jag var typ 4 år, när min granne kom och var tomten. Och jag bara visste direkt att det var min granne typ. Ja. Ja, men jag tror typ att det är det man minns liksom, när alltså att man inte, för man trodde ju på allting när man var liten. Och det är nog mer att man liksom har ett minne av när man verkligen inte trodde längre, snarare än att man minns. Ja, men alltså att typ man har trott, liksom. Så när jag var så gammal att jag har minnen typ, så minns jag att jag inte trodde på tomten lite grann sådär. För jag tycker speciellt i USA typ, så hör man ju ofta folk så här, när man lyssnar på poddar så typ berättar de historier om hur det gick till när de fick reda på att tomten inte fanns. Och en del där är ju jättegamla när de får reda på att tomten inte finns typ. Det är ju ganska konstigt ändå. Ja. Och jag har inget minne av att någonsin har trott på tomten. Food bitch. 08-korren, ja. Han var min favorit när han pratade med chefen på Vice. Just det. Jag hade någonting ja, emot Vice ju, på den tiden. Det var ganska roligt. Ja. Jag kommer ihåg att jag också tyckte det var ganska roligt som spelledare. Nu för tiden har jag inga starka åsikter om Vice längre, men på den tiden var jag smått provocerad av Vice. Mackan på Vice, ja, som låg med Korrens fru väl? Ja, precis. Och jag försökte att liksom verkligen inte vara för tydlig med att det var det, eller liksom att det var så här, att det skulle vara lite mellan raderna ändå. Shit, vi har noshörningar här nere. Yes. Jag har ju Frankrike på att tämja lite grejer, men han gör inte det. Det är för låg prio, han har för mycket annat att göra. Så det är ju, det tar ju bara resurser att hålla på att tämja djur hela tiden. Nej, ju... vi måste ha djur. Plus att nu har vi inga gäster, då är det lugnt. Ja, men sen så kommer han kommer ju ändå behöva ta hand om och utfodra djuren när vi har gäster. Och då kommer han att ta samman hand om gästerna. Liksom. Klart, han måste ta hand om sina djur. Nej. Beror på minnen förresten. Vet du vad, kommer du ihåg vad som är ditt allra första minne liksom? Ja.
Jag har ett väldigt tidigt minne som är när jag träffade min första kompis typ. Då satt jag i sandlådan och så kom han cyklande på sin lilla typ trehjuling. Och så var han typ, hej jag heter Andreas. Och så var jag typ, hej jag heter Mikael, vill du leka? Okej. Men alltså så gamla minnen, då är det ju mer typ ett minne av ett minne man minns eller sådär. Ja. Men det minns jag. Du då? Jag är ganska säker på att mitt allra första minne är när jag står och tittar in på mina föräldrar som håller på och gör någonting i köket. Och jag kan liksom inte formulera ord. Men jag har en blöja på mig och håller på att bajsa i den. Och gillar inte att det är så. Och så står jag där och typ stampar och försöker kommunicera till dem att det här är en jobbig situation för mig. Och så fattar de inte och jag blir frustrerad typ. Mm. Så. Och det är lite kul. Ja. Att, och sen har jag så här vaga minnen av rummet i det huset och hur det såg ut när jag låg i spjälsängen och oj, ja, okej, då är man ju superliten. Pinnarna runt typ. Ja. Men det är mer som ett vykort typ. Det är bara en bild liksom. Det är inte... Jag har också något väldigt tidigt minne från när jag inte typ når upp till bänken i köket. Och jag, och jag var så här, en dag ska jag nå upp till den här bänken och då jävlar. Och sen har jag också ett väldigt tidigt minne, eller inte supertidigt kanske då, men när jag precis hade slutat med blöja. Och så typ låg jag i mina föräldrars säng och typ sov och vaknade och var kissnödig eller någonting. Men så typ var jag halvt sov fortfarande. Så jag var typ, jag orkar inte gå upp så jag bara kissar i min blöja. Så men, så, förut. Men så hade jag ingen blöja. Så bara, but wait! Var ens påskharen en grej? Försökte aldrig mina föräldrar med i alla fall. Nej, jag minns inte heller. Jag har aldrig tutt på påskharen, herregud. Nej, men jag tänker att det är en sån här grej som håller mer på att bli en grej nu. Bara för att det funkar med... Nej, men jag är ganska nyfiken på vad ni som lyssnar har. Om ni har så här bilder av... Eller någon bild av ert allra första minne typ. Om ni verkligen försöker riktigt, riktigt hårt att tänka tillbaka. För jag tycker det är ganska fascinerande. En av mina kompisars mammor som jobbade på dagis, hon berättade någon historia om där hon hade en handdocka eller vad det heter, såhär, när man bara stoppar in handen i änden på en docka. Och så var hon så här: hej alla barn, jag heter Schmuppidoo och typ nu ska jag... någonting. Och sen så typ när hon tog bort den dockan så var flera av ungarna såhär: åh, du missade precis Schmuppidoo. Eller såhär, de fattade inte att hon fortfarande var där typ. För att barnen är så jävla dumma. Weird. Yeah. Barn är ju fruktansvärt oprofessionella. Ja. Väldigt lätt distraherade också. Så bara man har en docka så glömmer de av att man är där typ. Det här tror jag är en trader som kan ha lite bättre grejer. Som kanske vill ha lite öl. Japp, yep, vi säljer oss här ute i vattnet. Trada lite. Och tradar. Kolla vet du, här har vi grejer. Tre components bara. Fyra advanced components. Men, de ska vi ha. Vi kan lika gärna ta dem avancerade också, tycker jag. Och sen... När jag var liten så gick vi året om 7 mil i blötsnö i uppförsbacke, både till och från skolan. Innan citationstecken. Alltså exakt så var min farfar. Han var typ, vi gick ju... Så här, det var uppförsbacke både hem och dit, ja. Ja, uppförsbacke både till och från skolan, ja. Och det var snöstorm och vi gick 8 mil. Lätt att hamna där. Men tandfen är ju helt klart den obehagliga. Tandfen körde vi på när jag var liten. Men jag vet inte ens om jag ens då trodde på tandfen. Eller om jag ändå... det känns som att jag ändå visste att det var mina föräldrar typ. Nej, jag vaknade ju när mina föräldrar kom in och liksom bara... Ja, det gjorde ju inte jag. Jag sov som jävla stock. Jag var väldigt rädd för att typ få fliser och sånt ut. Alltså om man fick en flis i fingret. Av någon anledning så fick jag det ganska ofta när jag var liten, känns det som. Och då fick de alltid göra det när jag sov. Och jag vaknade liksom inte av det. Alltså, att de typ var där med en pincett och drog ut en flis. Det är lite skönt. Minns inte namnet, men spelade inte du Skyffelmördarens lillebror? Det var brorsan. Var det jag som spelade brorsan? Ja, det gjorde jag. Just det. Ja, just det. Jag skulle precis säga att det var du, Axel, men nej, det var det inte. Det var ju jag.
Som hade en typ vässad tandborste eller någonting som man skulle hugga folk med eller någonting, va? Mm-hmm. Vi kan ju köpa lite shells av dem faktiskt. True that vill ha ens kroppsliga avkommor serverat under kudden nattetid, ja, angående tandpen. Vi körde inte tand under kudden, vi körde tand i ett glas med vatten typ bredvid sängen. Det är lite fräschare än att ha det under kudden, tycker jag. Mm. Ja, på tal om provocerad, du var ju provocerad idag, Mikael, sa du i början. Ja, men vi har haft så mycket att prata om när jag har varit så aktivt i chatten och sånt, så att jag känner att... Just det, ja. Shit. Vi har haft så mycket annat att prata om. Har jag en Grind My Gears-lista? Ja, ja, den är lång. Alltså, nu är det ju... Nu är det knappt att vi hinner med. Men jag kan börja beta av dem alldeles strax. Jag kanske ska börja vara lite mer selektiv av vad jag läser upp. Om någon ättar någon annan så läser jag det inte. Glaset skulle stå nära sängen förvisso. Kanske morsan ville ha lite utmaning i smygandet. Ja, men så var det för mig också. Glas bredvid sängen med vatten i. Mitt första minne är sorgligt och roligt. Mamma och pappa berättade att de skulle skilja sig och syrran jublade. Ja, då får vi dubbelt så många julklappar. Wow. Jag minns när Linus berättade när hans föräldrar skulle skilja sig. Och han typ satt och spelade tv-spel och bara, ja, jag slutar störa. Jag försöker klara den här bossen. Klassik Linus. Ja. Men sen blev de ihop igen, så att det var ju lugnt. Många roliga minnen här ju. Mm. Shmoopidoo, how can one forget? Mitt äldsta minne som inte är falskt, inducerat av att titta på fotografier, är när jag var 2-3 år gammal och min pappa kom hem med en skadad hare som vi tog hand om på bakgården tills han blev frisk. Det låter jättefint. That's touching. Oh, the great Shmoopidoo. Ah, jag tror inte den hette Shmoopidoo egentligen. Det var bara mina fantastiska improv skills som tittade fram där. Vill de ha någon öl eller? Ja. Jag tycker vi har kvar så himla mycket öl. Kan vi inte bara sälja all öl? Men de har inte så mycket pengar, antar jag. Nej, jag har sålt massa öl till dem. Men varför säljer vi inte all öl? Men det är för att de inte har råd, antar jag. Jo, de har nog råd. Men alltså, vi kommer ju kunna sälja öl till alla. Ja, men har man inte heller pengar än öl? Okej, vi kan sälja mer. Nej, jag vet inte. Nej, spelar ingen roll för mig. You do you. Vet inte vad som var först, men jag minns att jag ramlade i trappen. Minns också hur jag satt i min säng när jag var 2-3 år gammal och sa godnatt till kossorna i hagen utanför innan vi drog ner rullgardinen. Det låter också väldigt fint. Jag vill också ha kossor utanför mitt hus. Min brorsa, när han flyttade hemifrån, bodde väldigt nära Borås djurpark. Och så kunde man typ höra så här lejon och elefanter eller vad det nu var från hans lägenhet. Det är också ganska mysigt. Latentborsten, ja. Just det, ja. När han hotade att han skulle latenta folk. Brorsan och Majsan-scener, pure gold. Ja, jag älskar Justofins Majsan-röst. Det är bland mina favoritröster. Jag håller med. Ja, mamma, jag är kvinna nu! Sagt med rätt petreskanska. Mitt äldsta minne är troligt fabricerat eftersom det är min storebror som typ 2-3 år och pissar med kraftfull potens uppåt på farsans skägg vid blöjbyte. Ja, om han är 4 år äldre än dig och du minns när han pissade i blöja. Så jag lär ha varit -1. Eventuellt pungburen. Underbart. Pungburen. Den heter Shmoopidoo vare sig du vill det eller inte. Det är canon nu. Ja, men jag gillar namnet Shmoopidoo. Det är ett bra namn. Vem var Shmoopidoo? Den här handdockan som min kompis mamma berättade om. Ah. Men jag tror inte att den heter Shmoopidoo. Okej. Okay. Ska jag börja veta av mina irriterade... Ja. När jag var hos tandläkaren och skulle gå därifrån så var det en som var typ som stod i kön eller så här stod och skulle säga att han var där. Och så sa han, ja, jag har en tid vid klockan 10. Och så tittade jag på klockan och så var det 9:50. Jag bara, varför är du här så jävla tidigt? För det finns ju alltså det är en sak om man typ behöver åka kollektivtrafik för att ta sig någonstans, då kan det vara värt att vara där tidigt fall det skulle hända någonting eller sådär. Men det ligger ju, ja, men det är ju tandläkare i varenda gatuhörn här omkring ju. Nej. Mm. Så det gjorde mig väldigt provocerad att han var där 10 minuter innan sitt tandläkarbesök. Och sen
så har jag har gått till tandläkaren ganska mycket nu det senaste, för jag har lite tandstensproblem. Jag har tydligen liksom gener för att få extra mycket tandsten. Och i början var det lite pinsamt på något sätt. Men nu har jag lärt känna min tandläkare ganska bra. För att jag har varit där så jävla mycket och börjat känna att liksom, nu har jag ingenting att skämmas över längre. Och jag känner mig väldigt trygg med min tandläkare. Och så för första gången så kom hon ut och ropade på någon annan när jag skulle gå därifrån. Och jag blev typ svartsjuk. Jag bara, har du fler kunder än mig? Var hans tänder sköna och kontrollera eller? Was it good? Ja, den här klassiska typ. Ja. Men det var ingen som gjorde mig sådär jätteprovocerat. Det var bara typ en instinktiv tanke som ploppade upp som jag tyckte var väldigt rolig. För annars, det är ofta så det är. Ja, annars överlag så är jag inte en speciellt svartsjuk person. Jag sätter mig heller inte speciellt ofta i situationer där jag ens skulle kunna bli svartsjuk. Men jag blev svartsjuk på min tandläkares andra kunder. Jag tycker det är jättefint. En annan grej som provocerar mig fruktansvärt mycket är när man ska gå till spårvagnen från mig, så bör man gå över en väg med ljussignaler för den som går. Och det är liksom en rak sträcka där man ser typ 300 meter åt ena hållet och 300 meter åt andra hållet. Och när det står någon där och väntar på att det ska bli grönt, men det finns inte en bil i sikte, då blir jag bara, fucking sheeple, wake up, open your eyes. Varför står du här och väntar på att det ska bli grönt när det inte finns en bil på en kilometers avstånd? Och så blev jag väldigt sugen på att göra experimentet med att typ hacka den ljussignalen och göra så att det aldrig blir grönt och se om de står där typ dygnet runt och aldrig rör sig därifrån. Nej, då känner jag mig som en fritänkare som vågar gå mot röd gubbe. Radical bra. En av de roligaste dolda kameran-sketcherna jag har sett är när det är någonstans mitt ute på landet, det är liksom bara böljande gula vetefält. Så har de satt upp en trafiksignal där. Ett rödljus på en jävla liksom landsväg helt utan trafik. Och så kommer det en bil och bara står där och så är det rött och det blir aldrig grönt. Och till slut så kör ju alla liksom. Och då är det typ 10 uniformerade poliser som ligger i vetefältet vid sidan av vägen och bara ställer sig upp allihop samtidigt typ och bara blåser i visselpipor liksom. Det är vackert. Ja. Det låter som något från en film eller tv-serie också. Nej, jag är rätt säker på att det var något dolda kameran program. Men om det inte är så i The Mexican, den klassiska filmen med Brad Pitt och Julia Roberts från 2001. Ja, men den har jag sett. Jag såg om den ganska nyss, för jag kommer ihåg att jag gillade den väldigt mycket när jag var yngre. Ja, men jag tror vi pratade om det. Ja, det gjorde vi kanske. Den är fortfarande helt okej, men inte så bra. Men, ja, det är ju gött. Men just det, James Gandolfini tror jag är med i den. Precis, han är ju den han gay hitman. Ja, alltså, exakt. Säger, ja, just det. Och när jag såg den när jag var yngre så tänkte jag inte på att han var något märkvärdigt. Men nu när jag såg om den så är det ju han som stilar the show. Mhm. Jag brukar vara 20-30 minuter innan mina tandläkartider och andra planerade besök. Varför? Why? Det är ganska länge. Jag brukar vara där typ prick. För man vet att de alltid är några minuter sena. Det är samma med frisörer typ. Man får ju alltid sitta där och vänta även om man är prick i tid. Sen har jag också typ 2 minuters gångväg till min tandläkare, så jag har väldigt lätt att planera så att jag är där exakt i tid. It's available, the secret of Myers. En 56 år gammal bonde som heter Myers ringer dig. Han ber att du ska komma. Okej, okay, han vill komma hit. Det är något form av hot som förföljer honom, men han vill inte säga vad det är eller när det kan komma upp. Okej, okay, hur men bra är Myers? Det enda vi får av det är han, va? Ja, okej, det enda vi får är en till. Vi vet ju inget om honom. Nej, jag är ju mest intresserad av att göra jobb för Imperiet så att vi kan levla Francus. Men han måste väl vara bra. Ja, exakt, han måste väl vara bra på någonting. Annars hade man väl inte fått honom som pris. Eller är han bara helt kanske random? Jag vet inte. Vad tycker chatten? Ska vi... Ja... Jag vet inte, jag vet alldeles för lite. Jag har aldrig fått den här questen förut. Accept, säger Kupanna. Ja, tjej så tjofrasse. All right. Ja, let's do it. Typiskt sådana där lösaktiga tandläkare som har mer än en kund.
Det är ju mer provocerande med folk som väntar på att det blir grönt utan att ha tryckt på knappen. Ja, men jag tror inte det ljuset är sånt. Jag tror att det växlar automatiskt för att det är så, en så pass trafikerad väg ändå, typ. The Mexican Nacho Libre, mästerverket med Jack Black. Nej! Inte den. Jag har faktiskt inte sett den filmen, men jag vet precis vilken film du pratar om. Men nej, detta är Brad Pitt och Julia Roberts och James Gandolfini och även John Malkovich, tror jag, med den. Tror jag. Är det han som är elakingen? Låter rimligt. Kommer faktiskt inte ihåg. Allt är det någonting som är... What could possibly go är någonting som verkligen grindar mina gears sådär till vardags, så är det när jag rör mig bland folk och det finns begränsat med utrymme och folk antingen går långsamt eller mitt i vägen. Det gjorde du och Josefin senast nu i lördags. Amen, då gick vi från spårvagnen och så skulle vi gå över båda spårvagnsrälsen för att komma till Red Lion. Och så gick ni två bredvid varandra jättelångsamt och så kom det en stressad tant och skulle med spårvagnen som också som skulle åt andra hållet liksom, så hon också behövde över rälsen. Och den stod där typ. Och så var hon så här, och hon så här försökte lite grann få er uppmärksamhet, men hon var nog för artig och försiktig av sig. Mm. Och så ropade jag, började skrika om att ni slowfoxar. Men sen hann hon med spårvagnen, så jag gjorde inte en big deal av det. Men då tänkte jag på att ni gjorde exakt det. Och det, jag håller med. Ja. Det är så jävla störande. Ja, nu skäms jag intensivt. Mm. Men det är fruktansvärt irriterande. Ja, det, verkligen. Jag blir verkligen så här. Jag bara triggas med en gång och börjar hata hela mänskligheten. Även folk som går i cykelbanan efter att jag har börjat cykla nu. Mm. Och det var också i lördags. Då gick Aron ut i cykelbanan för att hålla lite corona-avstånd från folk. Precis när det kom en cykel. Med corona. Ja, precis. Nej, men och jag är ju sån som typ, jag har stört mig så jävla mycket på det. Men man stannar ju liksom inte och skäller på dem som går i cykelbanan typ. Så då fick Aron ta emot all min vrede som har byggts upp under ett år av cyklande. Bara, varför gick du i cykelbanan? Vi bor i en stad, i ett samhälle med folk. Och man bara traskar omkring utan att se sig för, utan att ha liksom tänka på sin närmaste omgivning. Då är man fan egoistisk. Det är så jävla egoistiskt att bara traska ut i cykelbanan. Grr! Ska vi se Myers här som joinade oss. Han var ingen höjdare egentligen. Incapable of caring. Mm. Han är en hard worker. Mm. Han är nudist. Oh. Han säger vad han tycker. Wow. Och han är mobbare när han var liten. En gång mobbare, alltid mobbare, som jag brukar säga. Han är inte farmer, han är framer. Mm. Intressant. For erecting structures. Alltså han här kan vara ganska bra, och sen när vi får ett sånt här uppdrag där man ska typ bygga en staty, så är han, han har ju mycket i construction och jobbar jättefort och sånt där. Ja, han brinner för konstruktion. Mm. Sjukt behagligt att nästan, och nästan hemtrevligt att ha er i öronen medan man gör annat. Lyssnat på tok för mycket på VSR. Nej, man kan inte lyssna för mycket på VSR. Nej, det kan man faktiskt inte göra. Det är helt omöjligt. Jag hatar när folk går och läser sina kvitton genom dubbeldörrarna på Willys och går långsamt. Går så långsamt. Ja, en annan grej som jag hatar, som jag faktiskt inte har med på min lista här, är när folk ska försöka gå på spårvagnen innan folk har hunnit gå av. De står mitt i dörren typ och låter inte folk gå av innan de går på. Det kan göra mig så vred. Ja, och även folk som står i dörren på spårvagnen när spårvagnen åker liksom, och sen ska man gå av. För jag brukar, ja, det här pratade vi också om nyss, det här låter bekant. Men jag brukar stå i dörren, för när jag ska till jobbet så åker jag först en hållplats med bussen och sen byter spårvagn och åker två hållplatser med spårvagnen. Så det känns onödigt för mig att typ gå in och sätta mig och sånt. Så jag typ brukar stå i dörren. Och så om jag märker att någon ska på den enda hållplatsen, så flyttar jag lite på mig. Men så jävla ofta står folk i dörren och så ska de inte gå av. Och så typ står de och kollar på sin telefon. Och så kan man inte gå av. Grrr! Mm-hmm. Det som grindar mina gears är kortfattat folk. Ja. Yep. Det är ju punk att göra saker i sin egen takt. Nej, vill du göra saker i din egen takt får du gå ut i skogen eller någonting. När du är i ett samhälle med medmänniskor runt omkring dig, då gäller det att ha lite koll på sin närmaste omgivning. Annars är man egoistisk. Tycker jag. Ja, det är min hot take. People, what a bunch of bastards. Folk är sällan medvetna om när de själva gör fel, är nog vanligt. Så min svärfar som hatar folk som inte blinkar, men aldrig blinkar själv. Ja, du menar i bilen, ja. Jag trodde först du menade blinka med ögonen.
Men jag tror också att folk stör sig så jävla mycket på skit som man själv tänker extra mycket på. Typ det var en på mitt jobb som blev så jävla provocerad av att jag inte går till gymmet. För han är en sån jävla gymkille, han lever på gymmet typ. Och så lägger han så jävla mycket tid och energi på sitt utseende och sin kropp. Och så bara skiter jag i det typ. Då blir han jätteprovocerad. Och jag är ju en sån som typ verkligen inte vill vara i vägen. Och som skäms så himla mycket när jag råkar vara i vägen för någon och sånt. Så när andra inte ens tänker på det så blir jag så jävla provocerad. Ja. Är det Mackan på Vice som kommit till kolonin? Ja, just det. Vem, är Myers med nu? Eller kommer han dra sen när det här är färdigt? Nej, jag tror att han är med alltså. I så fall borde vi behöva hitta på något namn. Vem var Bully när han var liten? Vem är nudist? Det närmaste nudist vi har är väl Arvakur? Han är ju en ganska konstig karaktär alltså. Ja. Han kanske bara får vara Myers. Han borde ju genast ta av sig sina kläder. Ja. Ja, varför kommer han hit i kläder om han är nudist? Ja, fake Myers. Folk som inte vet att cyklar håller till höger och mitten och fotgängare till vänster och kanten när en möter en cyklist som ska hävda sin rätt och hålla till höger istället för att bara köra på mitten av gångbanan. Jag vet inte, jag har ju cykel, liksom markerade cykelvägar hela vägen till jobbet där jag cyklar. Nästan i alla fall. Så det är aldrig mitt fel, det är bara alla andras fel. Det kan jag lova. Varför tror ni att jag bor där jag bor? Jag kommer inte ihåg vart du bor nu igen. Bor du ute i skogen? För i så fall är det okej. Okay. Vore trivsamt att ibland få vara i en ensam ro. Så ensam att man knappt ens själv får vara där. Ja men som sagt, då får man åka ut på landet eller ut på i skogen. Ska man traska runt mitt i stan så kan man inte vara i sin egen lilla värld. Då måste man ha lite koll. Något som provocerar mig orimligt mycket är när folk tittar i min matlåda i lunchrummet. Ja. Jep. Jag ska hålla på att döma. Pratade de inte det i Flashback Forever ganska tidigt också när de gjorde någon sån här matkungs grej. Orka bo i närheten av folk, lägenhet och skit. 55 kilometer enkel resa till jobbet. En timme av total ensamhet innan och efter jobbet. Nej, men jag gillar också att vara ensam, men då är jag i min lägenhet. Eller så, ja, jag är ju uppvuxen ute på landet liksom. Där får man ju vara ensam. Så jag har ingenting emot folk som gillar att vara ensamma och gillar att gå runt i sin egen lilla värld och sånt där. Det gillar jag också. Men då går jag ut i Hisings park. Ja, då går jag ut i parken eller någonting. När jag går genom stan, då har jag stenkoll. Tittar alltid snett bakom mig på cykelbanan innan jag ska korsa en cykelbana. Om den kommer snett bakom mig. Jag gör ju verkligen inget i spelet här nu. Jag bara läser vad folk skriver. Nej, jag jobbar på här. Ja, men jag menar också att det är nog ganska tråkigt att titta på. Som sagt, vi måste verkligen fixa så att folk kan se vad du håller på med. Ja, det måste vi göra. Men det kommer. Det lovar du göra till nästa gång. Det kommer. Mikael, hört ju i podden att du är från Bollebygd. Ja. Vad har du för tankar kring att göteborgarna har enorma problem med konceptet att gå på bussen där fram och stämpla för sig? Det har man inte behövt så länge. Man behövde det förr och sen slutade de med det och nu har de ganska nyss börjat med det igen. Så jag fattar faktiskt att folk i alla fall just nu är lite förvirrade för... Jag vet inte om det var bara under coronan, men det känns som att... Det har varit ganska länge att man inte behöver stämpla i bussen egentligen. Och de har ju haft såna här stämplingar även bak i dörrarna och sånt. Men de har väl börjat inse att det är för lätt att tjuvåka, så nu har de börjat med att man måste gå på fram i bussen. Men annars så behöver man oftast inte det, om det inte är de här långfärdsbussarna som ska... ut på motorvägen och har sig. Samma bra. Men inte ens då. Jag åker ju med Grön Express till jobbet. Den ska ju hela vägen ut till Kungälv eller någonting. Där låter de en gå på lite hur man vill fram tills nyligen. Men annars så tycker jag överlag att folk är... att det är ju det jag blir mest provocerad av. Eller nästan det enda jag blir arg på i min vardag. Är ju hur folk beter sig i kollektivtrafiken. Så att ja, jag håller verkligen med. Så sätt att... folk som står i vägen när man ska gå av och sånt. Det är jätteirriterande. Diskutera matlådor är ju en del av snacket. Men man ska vara trevlig kring det. Mm. Jag vet inte. Men sen är det nog också att jag så sällan lagar mat. Så när jag väl lagar mat så är folk bara... Ohoho, kolla Medin har lagat mat. Oh, vad blir det för fint den här gången? Jag bara, håll käft, va? Låt mig äta min mat. Ja, i mörkaste skogen, typ mitt i landet. Ja, men då får du gå och göra som du vill. Det är ju det.
Det finns för- och nackdelar med att bo i stan. Och vill du vara för dig själv och gå runt och inte behöva tänka på andra, då har du fan inget i stan att göra. Det är helt okej att göra ute på landet. Och samma folk som gnäller på för högljudda grannar. Ja, det finns ju en måtta. Man får inte vara hur högljudd som helst. Men man kan ju inte räkna med att det ska vara helt knäpptyst när man bor i en stad. Då är jag också så här, då får du flytta ut på landet. Mm. Lite bökigt med maten nu här. Frankus behöver fokusera på att jaga och Egon behöver verkligen fokusera på att laga det som Frankus jagar, men oj, nu har Nikolaj flippat. Alltså han flippar hela tiden. Han har ju ganska högt i recruit också. Men grejen är ju den att han vill ju knarka liksom. Ja just det, han håller fortfarande på detoxa ju. Han är malnourished också. Han får ingen mat. Är det för att Frankus är ute och tämjer djur eller? Så kan det mycket väl vara. Men slå han Frankus? Slå han då? Jag brukar fråga för att jag är genuint nyfiken på vad folk har. Ja men det beror ju helt på hur man gör det. Om man är genuint nyfiken. Ja, Nikolajs bror är här och hälsar på nu. Det var ju intressant. Jag sålde rökgräset vi hade. Ja, men han ska inte ha något. Han behöver detoxa. Okay. Kommer han inte över det till slut, eller? Jo, jag tror det. Jag har faktiskt ingen aning. Jävlar. Han har väldigt mycket minus. Ja. Ja, han har plus 2 för My Rival Bordonius Died. Han är glad för att Bordonius har dött. Vilket jävla asshole. Rough. Ja. Jag brukar fråga för att jag är, ja men nej, om man frågar på ett sätt som låter, om man är så här, vad har du lagat? Det är väl helt okej. På mitt jobb så är ju, alltså det är inte jätteofta så, det är inget som stör mig speciellt ofta. Men folk gillar ju att göra en grej av det. Men hur vanligt är det på ditt jobb att folk har lagat egna lunchlådor? 50-50 typ kanske. Skulle jag säga. Hälften gör det kanske. Många, alltså det är ju många, speciellt de yngre som typ äter 2 Billy's Pan pizzor på lunchen liksom. Åh, härligt. Ja. Där har väl du varit lite grann när du var yngre. Alltså jag har ju käkat mycket mikromat. Men jag skulle aldrig äta bara en pan pizza till lunch liksom. Nej. Det skulle aldrig falla mig in. Gör buss och annan nödvändig skit statlig och skattefinansiera skiten som är allt annat nödvändigt. Jag håller med. Jag tycker kollektivtrafik borde vara gratis. Det har ju börjat komma mer och mer i andra länder. Lite grann i alla fall. Frankus är naken. What? Det är han ju inte. Nej. Han har inga byxor. Ibland måste man lyfta lite. Jag flyttade till studentlägenhet denna månad. Här festar kidsen varje dag till 03 och jag ligger vaken och mumlar svordomar som en sur gammal gubbe. Ja, nej men det är ju inte okej. Okay. Så mycket får man inte festa. Jag menar mer vanligt. Och så här någon gång ibland på helgen typ och lite sånt. Jag blev ju kyschad på bussen häromdagen. På bussen, när jag och Aron på väg hem från podden. Så var det en väldigt sur gammal gubbe. Han verkade rätt knepig överlag. Och så kyschade han mig på bussen. Skandal, jag som är känd för att prata väldigt tyst. Du är okay. Känd för att prata väldigt högt faktiskt. Ja, det är jag faktiskt. Ja, Det är ju ingenting du gör för att vara elak. Det är ju bara så här när du verkligen bryr dig om vad du säger så märks det. Speciellt. Det är ju någonting fint. Speciellt om jag får lite alkohol i mig. Då blir jag, ja, då kan det balla ut. Jag väldigt högljudd. Men jag har också ganska dålig hörsel. Ja, jag tror det är det. Det är många faktorer som samverkar. Jag har tinnitus och grejer, så jag skriker för jag vill höra mig själv. Typ. Om jag inte hör mig själv så känns det inte som någon annan hör mig. Typ. Satt ni tyst för jag vill höra mig i kupén på bussen? Vi satt på bussen och pratade. Mm. I normal samtalston tyckte jag i alla fall. Shoot, frenzy, merity. Så där, ja. Vad innebär det? Thanks a high mood. She will shoot more accurately. Okej, okay, det är jättebra. Jag trodde hon började skjuta hejvilt för att hon flippade. Nej. Hon är ju så jävla kass på att skjuta som det också.
Okej, vi hade kommit ungefär halvvägs på min lista över skit jag stör mig på. Och det är skit som jag bara som jag har stört mig på bara idag. Den andra grejen är, och den här är ganska intressant. Jag kollade runt lite på typ SF-bok och Elgiganten och NetOnNets hemsidor och sånt där. Och jag blev så jävla provocerad av NetOnNets hemsida. Och vi känner ju han som gör NetOnNets hemsida. Eller han gör banners och sånt till den i alla fall. Joel som har varit med och spelat i vår Patreon-podd och hjälpte oss när vi streamade på ögat och sånt. Så jag ska ta det med honom. Men ja, det tycker jag de har en liten banner vid massa produkter där det står kolla priset. Och jag bara, vad innebär det? Är det rea? Det är det väl inte då, för då borde de ha skrivit rea och det var inget så här överstruket pris och så ett billigare pris. Och jag bara, är det att det är extra billigt men säljs inte liksom såna grejer för ofta ett standardpris? Och det var så himla många produkter där det stod kolla priset. Mm. Jag bara, vadå kolla priset? Så jävla, skriv extra lågt pris. Eller skriv billigare än vanligt. Om det nu inte är riktigt är rea. Eller billigare än hos konkurrenterna. Men det kanske inte blir så, det kanske blir för långt. Men jag blev fruktansvärt provocerad av att det stod kolla priset. Det ska jag ta upp med Joel. Ska jag höra hur han tänkte där. Ja. En annan grej som jag också störde mig på lite i samma grej var när jag kollade på trådlösa hörlurar. Så var det flera av recensionerna där det stod typ, vill du ha true wireless? Och det stod typ på hörlurarna så här, detta är true wireless hörlurar. Vad är untrue wireless hörlurar? Vad innebär det? Vad är skillnaden på true wireless och bara wireless? Ja. Antingen har det väl wire eller så har det inte wire. Grrr. Jag har ett par Urban Ears nu med som är Bluetooth wireless. Ja. Och, så det går att ha en sladd i dem och det tycker jag är gött för ibland känner jag mig sladdig. Ja. Är de inte true wireless då? Exakt, det går att ha en wire. För att de kan ha wire, är det inte true wireless? Och då är det ju liksom bara ett sätt att flexa att något egentligen är sämre. Wireless, två lurar med tråd mellan. Säger Chofresse. True wireless, bara två lösa lurar. Jag tycker inte att lurar med tråd mellan är wireless. För det har en wire. Grrr, du blir irriterad igen. Jag har ju verkligen märkt apropå det här med hur irriterad man är och sånt. Jag har ju fruktansvärt dåligt morgonhumör alltså. Och jag försöker generellt att bara låta bli och interagera med folk på morgonen. Överhuvudtaget. Och sen så blir det väldigt bra på förmiddagen efter en kopp kaffe. Då är allting jättegött och jag trivs. Och sen ungefär vid 3-tiden så kommer det alltid en krasch. Och absolut sämst på dygnet mår jag i kollektivtrafiken på väg hem från jobbet, speciellt på vintern. Det är verkligen så här, då är det mycket apokalyptiska tankar. Du ska testa att köra bil hem från jobbet, det tror jag aldrig du har gjort, va? Det gjorde jag ett tag. Nej, jag har inget körkort. Jävlar vad jag road rage på vägen hem från jobbet. På vägen till jobbet var det inte så farligt. Eller jag road rage inte så mycket, men jag dönade väldigt hög musik och körde väldigt fort. Rolig quest här, Mikael. Och det här är ju för Refugee Empire också. Vi kan få hela 21 goodwill här. Och jag tycker att just nu så ska vi satsa mer på goodwill, för då kan vi göra dem till allierade och ringa dem så att de kommer att trada med oss. Vad har vi? Jag ska kolla här vad vi har för relation med dem. Ja. Vi har plus 55, ja. Jag tror vi behöver komma upp till 80 för att bli allierade med dem. Så då är vi på 76 om vi gör detta. Goodwill då. Det låter ju bra, men jag vill ju också gärna att Frankus ska levla. När man kollar, if it rises above 75, the faction will become your ally. Och det lyckas vi med här. Ja, okej, men det är ju perfekt. Om vi gör det. Då är jag på. Då ska vi se. Det kommer att krascha en skyttel här. Med Roskosbo, som har varit här förut faktiskt. En till civilist och 3 krigare. Commandern och civilisten måste räddas, men krigarna kan offras. Och sen så kommer det en skyttel och hämta dem efter 8 timmar. Och vi kommer att bli attackerade av Olgas Sickles. De har vi ju bråkat mycket med. Men de kommer ju att raida sajten där skytten kraschar.
Det är tur att vi har rensat ut alla mechanoids nu i alla fall. Så det inte hade kraschat nära det. Men för de har massa soldater med sig också. Ja, precis. Och det kanske räcker. Mm. Vi kan ju skicka, skicka några och typ krypskjuta lite på dem på säkert avstånd. Definitivt. Fan vad grymt. Nu gör vi den. Den tar vi. Except for goodwill. Yes. Spännande. Nej, jag har ju märkt att jag har inte speciellt dåligt morgonhumör, men jag har dåligt vinterhumör. Mm. Oj, här kraschar de. Okej, men det där är ju jättebra. Det är bra nästan, ja, nästan i alla fall. Okej. Oj, Eastwood, ja, han bär. Ja, han, okej, jag trodde det var Eastwood nu som blödde. Jag trodde det var han som blödde, men han bar på något som blödde. Ska vi se, kan vi kontrollera de här? Nej, det kan vi inte. Men vi kan ju sätta upp här längst med våra sandsäckar och sånt. Ja, precis. Vi kan bygga, vi borde bygga barrikader där. Ja, om vi hinner. Men jag hoppas verkligen att de drar, alltså, för det är ju dumt att vi inte kan kontrollera dem. Det bästa hade varit om vi bara kunde skicka in dem till oss. Ja, men, ja, exakt. De har ju värsta stället här där de kan ta skydd. Precis. Okej. Men för jag tänker att vi borde bygga ett litet försvarsverk här. Mm. Om vi hinner det, kommer inte de här dyka upp ganska snart eller? Nej, ingen aning. För jag menar, det är ju klart om 8 timmar, så de kommer ju komma hit långt innan 8 timmar, så de lär ju vara här om en timme eller två typ. Fan, det är synd att Frankus är skadad alltså. Hur skadad är han då? Han har lite bruises. Han är ute och sämre på att skjuta, tror jag. Han har cracked fist. Eller nej, han har, okej, hans pelvis har blivit cracked av en fist. Nej, vi har låtit tiden gå, så får vi se vad som händer. Mm. Nu ska vi se. Han, som att det är en person som gör den sidan. Ja, nej, men just banners och sånt gör han. Och det är väl typ en banner. Det är en liten mini-banner. Så jag ska i alla fall fråga honom hur han tänkte där. På ett väldigt aggressivt sätt. Jag ska inte fråga, jag ska anklaga honom. Kollektivtrafik, elöverföring, sjukvård, utbildning, avlopp, sophantering och så vidare. Allt som är riktigt behövligt för oss samhällsmedborgare. Ja, borde vara gratis menar du. Jag tycker också... Jag har så himla dålig koll på detta, så jag vet inte, samhället kanske totalt hade kollapsat. Men när vi köpte ut alla jävla banker under den krisen, för att det var för viktigt, för too important to fail typ, då kände jag också så här, borde inte det ägas av staten då? Om det inte får gå i konkurs. Privata företag som inte får gå i konkurs för samhället skulle kollapsa. Borde inte det vara statligt ägda grejer? Jag vet inte, det finns säkert massa anledningar till att det inte skulle fungera. För jag kan ingenting. Men så kände jag då i alla fall. Man blir ju ganska arg på Black Friday bluffrabatter. Ja, det blir man. En annan sak jag blir Mikael arg på är företag som väljer ett eget smeknamn. Eller företag som försöker få sitt namn att bli ett verb. Jag kommer inte på några bra exempel på företag som försöker fixa smeknamn. Men jag hade gärna hört lite exempel på det här. Dåligt morgonhumör. Lyssnade på Musikhjälpen igår morse på jobbet. När jag blir diktator blir det olagligt att skrika i radio innan 10:00. Ja, men googla är ju en klassisk grej. Men det känns inte som att Google direkt har drivit på det jättemycket. Det har väl växt fram ganska naturligt. Mm. Sen har jag två bioaggressioner. Den första var att på toaletten på bion så stod det: glöm inte tvätta händerna i 20 sekunder. Men de hade sån här rörelsesensor vid handfaten som var rätt mäckiga att få igång. De var inte så känsliga. Och sen var vattnet på i typ 3, 4, 5 sekunder. Och sen var man tvungen att stå där och vifta, och så gick det inte igång. Och så tvättade man i 5 sekunder till, och sen fick man vifta och så här. Men om det står tvätta händerna i minst 20 sekunder, gör så att vattnet rinner i 20 sekunder då. Kommer de. Där kommer de. Oj, det var ett bra gäng. Oh, de har skjutvapen. Nej, inte riktigt. Nej. Men jävlar, många gevär. Knappt 4 gevär. En pistol, en till pistol. En submachine gun. 2 näsryddare.
det här blir spännande. Jag vet inte om vi vill stå ända bak vid sandsäckarna eller om vi typ vill flytta upp till den här, de här lilla berget här och ta skydd bakom det typ, eller? Mm. Jag tror jag nästan är smartare. Total legit ilska med automatkranar. Ja, det är ju irriterande överlag, men speciellt när det står så här, glöm inte tvätta händerna så här länge. Och så är inte ens kranarna igång så länge. What's up with that, liksom? Trots ska vi ha mig. Det är så jävla irriterande att vi inte får styra dem, alltså. Mm. Jag tror vi tar de detta har... ganska. Ja, lätt, jag va? Tror med det. De har ju jävligt bra vapen, de här janissarerna. Mm. Jag vill köta dem flytta bak innanför räckvidden för vår autocannon. Min andra grej som är någonting jag har stört mig på med bion i alla dagar är att man köper popcorn och sånt innan man ska visa biljetten. På Bergakungen så hade de ju innan snacks och sånt efter biljett också. Man kunde välja om man ville köpa innan eller efter. Men så ska man stå där, man har en popcorn som nästan håller på att rinna över i ena handen och sen har man en läsk i andra handen. Och sen ska man börja upp med mobilen och man ska ta fram coronavaccinpass och man ska ta upp sin biljett. Kan man inte göra det innan man köper allting man måste bära på? Det är så himla dumt system. Grrr. We fucking go. Here they come. Oj, oj, hur ska det gå? Är träd lika bra skydd som typ sten? Spelar det någon roll? Liksom? Jag tror inte det. Jag tror sten är bäst. Vi kan ju flytta upp till... Ja, nej. Jag lämnar detta till dig. I trust you. Ja, du säger allt det. Och sen så hatar du mig efteråt. Hey, I wash my hands of the whole situation. Så jag kan skylla allt på dig sen. För skytten kommer ju om bara 3 timmar och ska plocka upp dem också. Ja. Oj, han går in i näset där. Vad håller han på med? I Nemo. Han bara rusar rätt in. Okej, det är inte bra. Nej, jo, det är bra. Ja, han dog. Hmm. Det här börjar se knepigt ut. Arvakur, move in. Mm. Ja, Isford här nere. Ja, Isford har en grym flankposition här alltså. Ja, han var ute och jagade när skiten träffade fläkten. Quest failed. Commander? Nej, han dog ju! Vi missade helt det. Hur skiten dog han? Någon måste ha snipat honom på jättelångt avstånd. Ja, de hade ju gevär, vet du. Det var nog Uliana där. Mm. Vad var hans sista grej? Ja, Ulianas bolt action rifle punctured Roscosmos heart. That's rough. Ja, alltså de står ju mitt ute i det öppna. De får ju skylla sig själva. Ja, de får faktiskt skylla sig själva. Jag tror att vi ska retirera. Ja, nu spelar det ingen roll längre. Nu får vi låta dem komma till oss. Yep. Vi kommer i alla fall fortfarande kunna dekonstrukta skytten. Mm-hmm. Det är ju bra. Så det kan nog vara kvar. Nej. Nej, han kommer bli swarmad typ. Det är det farliga. Ja. Retreat! Back behind the barricades! Aj, aj, aj. Randy kan vara besvärlig, ja. Yep. Mm-hmm. Nej, nu ska hon antualiala. Ska in där och röja också. Mycket gear av det här, tror jag. Arvakur får chilla lite här, känner jag. Ja. Fall back, fall back. Yeah, eat our turret. Oh, Frankus råkar skjuta Arvakur. Aj, aj, akta dig Arvakur. Spring inte. Immediate danger. Oh, headshot. Faller de tillbaka nu också eller? De... Jo det. Jag brinner till och med. Nej, det där kunde vi inte göra någonting åt alltså.
Nej, det kunde vi inte. Det var en bajsmacka. Total legitimate ilska med automatkranar. Ja. Finns det en restaurang som kallar sig Den lilla mysiga på hörnet? Har aldrig hört någon kalla den det, ilska. Det är alldeles för långt. Det är ingen som kommer säga det. I Bollebygd har vi typ en ordentlig restaurang som heter La Familia. Och alla säger bara familjen, för till och med det är för långt att säga. Folk orkar inte säga la innan. Eller när man sitter på toa där ljusen drivs av rörelse. Och så blir det mörkt en gång i minuten så man får sitta och vinka tills man tröttnar och accepterar och sitta och skiter klart i mörkret. Ja, på mitt jobb så har vi rörelsesensorer på toan. Och man vill gärna sitta ganska länge på jobbet. De brukar gå igång en eller två gånger innan man är klar. Du kan ju gnugga händerna så länge, inte skölja så länge. Nej, Mia! Kan jag inte. Kör upp dig. Jag bara skämtar. Det kanske jag hade kunnat. Ja. Men när man tänker tvätta, då tänker jag ju att det ska vara vatten. Under hela tvätten. Åh, Tridastus, plocka upp den här asfeta hammaren som han hade. Mm, jag bad honom göra det. Jag undrar vad det är för en grej. Sona Seuss Hammer, excellent. Shit. Har vi någon som är grym på melee? Mm. Låter ju som att det är en AI i den där. Jag undrar om de kommer börja hata oss nu för att vi misslyckades med questen. Vi fick minus 10 stod det. Ooh. Så det är inte värre än vad det var, men det blir ju knepigare om vi vill komma upp över. Ja. Det har gått bra i Alas Vegas hittills. Haft ett möte som kanske 0,4 av akt 1. Skaparna hade en underlig syn på hur långt man skulle hinna. Trodde det skulle gå på ett pass. Känslan är en blandning av Disco Elysium och Rosencrantz and Guildenstern are dead. Säger Norse. Mm-hmm. Är detta rollspel han pratar om eller Axel? Jag förstår inte. Jag är osäker. Jag känner igen Rosencrantz. Inte det en film? Mm, kanske det. Jo, men nu pratar han ju om vad det påminner om. Disco Elysium är ju ett dataspel. Ja, det vet du ju. Mm. Men du har väl snackat om Las Vegas? Eller ja, det är nog en diskussion här som pågår som jag hoppar över. Jag hoppar över allting när folk ättar andra. Mm-hmm. Men Norse hade inte ättat andra där, så jag bara började läsa utan att ens veta vad han skriver. Mm-hmm. Exakt, smeknamn kommer från folket. Nerifrån och upp, inte tvärtom. Precis som smeknamn på kompisar. Vet ingen som har valt sitt smeknamn själv. Nej, det är helt rätt. Men jag har inte märkt så mycket att företag försöker pusha smeknamn. Jag vet mest smeknamn som kommer från folket. Men det kanske är vanligare på andra ställen. Okay, det här är intressant, Mikael. Här har vi en spännande quest. Pulcheria Asinatus, en grevinna från imperiet. Hon flyr besvärlig politik och vill gömma sig i 20 dagar. Hon har blood rot. Hon kommer behöva vård varje dag. Mm. Och det kan vi fixa med medicin. Vi har 27 medicin. Tror inte att det kommer att kosta mer än en om dagen. Hon vill ha bra mood också. Precis. Ska vi kitta typ ett av våra sjukhusrum och vara typ The Royal sjukhusrum, som är lite finare än andra sjukhusrummet? Det skulle vi kunna göra. Ja, vi kan ska vi se, är det beauty bonus för silvergolv eller? Beauty mediocre. Det kanske vi ska göra. Vi kanske ska kitta det där sjukhusrummet. Sätta in en blomma och lite sånt där. Ja, men många blommor liksom. Många blommor. Krukor av uranium. Blommor ger plus 23, säger jag. Eller kan ge 23 i alla fall. Ska vi se, marble pot dunkar vi upp här. Shit. Oj, oj. Stackar beauty bonus så. Egentligen borde det vara liksom typ Ja, de gör ju det. Det borde vara lite diminishing returns, kan jag tycka. Det kan man tycka, men det är det inte. Och det är bra för oss. Ska vi se, hur mycket marmor har vi då? Jag tror vi har skitmycket marmor. Vi snackade om det för några veckor sedan. En kampanj med roterande SL angående Alas Vegas.
spelar man gamblers. Hade det inte varit kul med ett rollspel där man spelar gamblers och ska man ha en massa gamblingmekaniker i spelet? Det är en bra idé. Mm. Gör det rollspelet någon och ge mig 10% på. Så se om det räcker för vi kanske ska flytta in TV:n dit också. Ja, eller bygga en ny TV. Ja, ah, vad kostar den? Ja, jag vet inte. Några komponenter? Nej, ah, okej, okay, kanske inte. Mm. Ja, en sista grej jag stör mig på. Och det här känner jag att Mia... För Mia, du jobbar väl med barn, väl? Du har väl något liknande som Anneli, eller har jag fått för mig? Och detta kanske du kommer hålla med om eller kunna försvara på något sätt. Men jag hatar när skit ska uppmuntra barn till bus. För jag tycker bus ska vara någonting förbjudet. Så när man är så här, hit kan barn komma och busa så mycket de vill. Men då är det inte bus. Om ni tillåter bus så är det inte bus. Jag gick förbi Alfons Åberg-huset där nere vid Drottningtorget typ. Och där, så stod det något sånt där. Här inne finns julklappar och så mycket bus du önskar. Och jag bara, jag tycker att barn ska busa. Det är ju en del av att växa upp. Så jag fick inte säga att nej, barn ska aldrig busa. Men när vuxna är typ så här, ja men nu ska vi busa. Jag bara, nej, då är det inte bus om den vuxne tillåter det. Bus är aldrig tillåtet. Vad säger du om det, Mia? Håller du med? Eller tycker du att man visst ska uppmuntra barn till att busa? Alltså jag tycker man... Som sagt, jag tycker att barn ska busa och att man egentligen på ett sätt ska uppmuntra till bus. Men ja, det, då är det inte bus om det är tillåtet. Jävlar, Mikael, vet du, jag kollade på Count Countess. Man kan ju, det finns en länk till den om vi kollar på questen. Och vad den betyder. Rummet måste vara minst 30 tiles. Ja. Det måste ha en impressiveness på 80. All fine floored, royal bed, end table, dresser, drape, no work facilities allowed. Men det är ju mer än 30 tiles i alla fall. Redan. Är det det? Vad bra. Det är 6x6, så det är väl 36. Om fine floored. Jag vet inte exakt vad det innebär. Men silver är ju väldigt fine. Väl, eller? Ska vi byta hela golvet? För det här golvet är ju så här sterilt och bra. Ja, det är ju skitjobbigt att byta golvet. Ja, nej, det kan vi inte göra. Men vi kanske måste göra det. Vet du vad? Jag ska googla det här jättesnabbt. Kommer inte det ta alldeles för lång tid? Men alltså, vi ska snart runda av här ändå. Så vi skulle kunna googla det till nästa gång, om du vill. 8 dagar på oss att acceptera questen. Aha, okej. Okay. Nej, men då så. Ja, Mia svarar, det värsta är ju när vårdnadshavare kommer och säger hej busungar, ska ni busa med fröknarna nu? Ja, precis så här. Nu behöver inte vi bry oss om dem längre. Så att go wild kids, busa så mycket ni vill. Kan du fine carpet eller fine stone? Carpet, kan man inte bygga carpet på golvet? Då behöver man inte riva golvet i alla fall. Jo, det behöver man, vi har ändå inte tyg nog för carpet. Är det inte bättre att bygga ett nytt rum än att byta golv? Säger kupparna. Ja och nej. Väldigt politiskt svar. Eller vad man säger. Väldigt ja, svar. Därför att vi har... Kan ni bygga flervåningshus? Nej, det kan man inte, va? Nej. Jag tror att vi ska göra ett nytt golv. Jag tror att vi ska göra det av marmor. Tror du verkligen det? Ja, det tror jag. Därför att vi kommer ändå, silver är lätt för oss att skaffa tillbaka. Ja, men sterilt golv är ju så himla bra. Finns det inte, om vi sätter in ett konstverk och lite sånt, då får vi inte upp beauty bonusen då. Jo, men det måste ju vara fine floored. Jaha, står det där? Det är ett eget krav. Fast ja. Alltså, vi måste ju bara ha hennes mood över 25 eller vad det stod. Så att vi behöver, det behöver ju inte vara perfekt heller. Nej, men det måste ju vara ett bedroom som är fit for... Står det där? Alltså vi kan inte acceptera questen förrän vi har... To accept this quest you need free bedroom that satisfies the title requirement. Precis. Nej, då har vi väl inget val. Fine marble tile. Så. Är du säker på att det är 30? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Royal bed också.
End table, dresser, great. Royal bed, ja. Okej, vi kommer inte göra allt det här nu. Nej, nu är klockan halv. Det får bli nästa stora grej. Nu ska vi se. Nu döper jag det här savet till Blood Rot Countess. Ja. Utropstecken. Beror väl på vilken innebörd man lägger i ordet bus. Många använder det väl på samma innebörd som lek. Ja, exakt. Och det tycker jag är fel. Jag tycker inte bus och lek är samma sak. Jag hatar också när frisörer, det gör de ju inte längre, det gjorde de när man var yngre. När de var såhär, åh, ska vi klippa det lite busigt? Alltså en busig frisyr är ju inte klippt. Man kan inte gå till frisören och få en busig frisyr. En busig frisyr är typ om man fick klippa sig själv eller om man aldrig går och klipper sig eller något sånt. Men nej, exakt, jag håller med att så här, många använder bus istället för lek. Och det irriterar mig. Det tycker jag inte man ska göra. På tal om barn, provocerad av leksaker nu för tiden. När man kollar inom kategorin leksaksmat. Det finns jävla charkbrädor, tapas, take-away-muggar. Vill man verkligen uppmuntra barn till att bli... Vad står det? Influencers! Ja, det låter ju som man, som man uppmuntrar dem till att bli någon jävla yuppie. Om man får, om det finns takeaway leksaker och tapas leksaker. Ah, nej. Det är ju fruktansvärt bullshit alltså. Plus att det är jättesvårt. Ja, det är jättesvårt att hitta färgglada grejer för det är inte Instagramvänligt. Va? Ja, nej, jag har ju ingen koll. Jag var och leksakshandlade med en kompis som skulle på barnkalas här om dagen och då var jag bara typ köp något Avengers, alla barn älskar Avengers. Och så gjorde hon inte det. Och sen på barnkalaset så hade barnet fått någon Avengers-grej som den tyckte var den bästa grejen. Och jag bara, ej, jag vet vad barn vill ha. Jag vet vad barn och vad Anneli vill ha. Jag tacklar båda de grejerna samma sak. Jag köpte 30-årspresent till Anneli och då gick jag bara till första bästa leksaksaffär och kollade vad de hade för Pokémon-grejer. Och hon blev jätteglad. Var det en redig bra ström idag och mysigt häng i chatten? Ja, verkligen. Oj, oj, oj. Tycker jag med. Det var mycket, mycket roligt snack, ja. Och Kåpanna, jag tror du har rätt om att det egentligen är smartare att bygga ett nytt rum. Jag tror vi börjar nästa stream med det faktiskt. Ja. Vi ska inte slänga iväg... Glömmer att ni... Sjukhusbädd. Ja, nej, nej, ja. Precis. Och sjukhusgolv. Mm-hmm. Glömmer att ni är så unga. Jag är inte ung. Jo, jag är ganska ung. Jag är inte ung. Jag fyller ju 40 andra januari det här, nästa år. Det är helt sjukt. Yeah. Jag skulle ha ett normalt vuxenliv när jag var 40, men samhället ser annorlunda ut. Ja, nej. Jag vill aldrig bli vuxen. Jag är som Peter Pan. Jag har Peter Pan-syndrom. Hur gammal är North by Northeast då, om man får fråga? Ja. Medan vi väntar på det så... 36! Jag är bara 2 år yngre då. Det är bara Anneli som precis fyllt 30. Vi andra är rutinerade. Nej, men supertrevligt och skönt kött i chatten. Jag hann med alla mina punkter jag hade skrivit upp också. Var köpa julklapp, stoppad av polis och alla mina irritationsmoment. Så oj, oj, oj. Vi hann med både gött snack och alla mina punkter. Himla härligt. Vad blir det imorgon? Mer Minecraft? Frågetecken. Ja, men det tror jag. Vi snackade lite om vi skulle försöka oss på It Takes Two igen. För såg du det, Axel? De vann ju bästa spel på Game Awards. Josef Fares. Men jag hade fan med att det inte blev så himla liksom välmottaget. Nej, det blev rätt välmottaget tror jag. Ah. Och ja, det var en bästa spel av alla spel liksom. Där ser man. Ett jäklansch där kräver co-op ganska barnvänligt och gjort av vår älskade Josef Fares. Annars var jag lite fundersam på om jag skulle haka på er imorgon i Minecraft. Ja, det får du gärna göra. Jo, nej, men för att jag och de pratade lite om det. Och vi spelade ju det en gång innan, men då hade vi ju extremt mycket problem med att det laggade så himla mycket. Så då var vi sådär, ska vi börja om från början och spela om det eller ska vi fortsätta där vi var? Men man kan inte kolla på det innan liksom hur vi kom dit, för jag la aldrig upp det på YouTube sen. Så vi bara, nej, men vi kör nog Minecraft ändå. Ja, så du får jättegärna haka på Minecraft. Jag frågade även Joel om han ville vara med på Minecraft imorgon. Men han har inte, han måste kolla lite grejer först.
Men jag och Aron snackade lite om en plan. För Aron, jag trodde ju, Aron är ju sån, han snackar ju om att han inte gillar Lego när han var liten och att han inte alls tycker det är kul att bygga. Men han gillar typ Zelda och Explorations och sånt. Men nu vill han bara bygga i Minecraft. Han vill inte ens gå på äventyr. Så planen vi gjorde var att vi ska lägga första timmen på att jag kittar oss inför äventyr. Så får han bygga under den timmen. Och sen spenderar vi en timme med äventyr. Så det är perfekt läge för dig att hoppa in, tycker jag. Så kan du vara med på och kitta lite och sen äventyra väl lite. Ja, kanske det. Nej, men det jag ska göra mitt bästa. Det beror lite på när jag kommer hem från jobbet. Ja. Nej, men överlag så alla får ju hoppa in så mycket och så lite de vill på allt, känner jag överlag. Eller sådär. Jag känner att jag vill vara med på stream med Anneli också, men hon kanske inte ska vara med. Nej, hon ska inte vara med imorgon. Hon ska kolla på Spider-Man imorgon. Mm-hmm. Och det är ju ändå ett legit skäl. Ja, exakt. Det var precis vad jag sa också. Spider-Man, då får man. Så nästa vi sparar lär väl bli stor Spider-Man-diskussion, antar jag. För jag vill inte spoila någonting här nu. Men oj, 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 vilken rulle. 39 är man nu för tiden. 40 är ju den nya 20. Ja, 39 är man för alltid, gillar jag. Ja, 39 jag tyckte det stod nu för tiden. Ja, Axel, kul, du blir med, blablabla. Ska inte gilla Lego, är här, alltså. Ja, det här har vi redan pratat om, men ja. Japp, jag håller helt klart med. Jag blir lika provocerad varje gång av att inte gilla Lego. när är det andra här? Victoria, Joel, Josefin. Joel, som sagt, han vill jag få med mer och mer på streamar och sånt där. Victoria och Josefin antar jag inte har några supergaming-datorer, men det kanske de har. Jag bara antar. Men de känns inte som några gamers direkt. Jag antar också det. Men om du pratar om i bara vanliga podden så... om vi återgår... Jag är lite kluven till vad vi ska hitta på efter liksom lite första säsongen av Mikaels cinematiska universum. Och då, om det blir Hylos igen, så måste vi få med Josefin på det. I alla fall. Nej, men så det finns alltid möjligheter. Tack för strömmen, lite balsam för själen mitt i en hetsig flytt. Vill aldrig mer se en flyttlåda i hela mitt liv. Men upppackandet blir lättare med er i lurarna. Ja. Gött att höra. Som vi sa någon annan gång, att ha flyttat är ju jävligt gött. Men att flytta är ju inte gött. Lop. Vänta nu, är jag yngst som 28? Jag vet inte. Har vi så gammal publik, alltså? Det är ju inte många Twitch-streamers där den yngste tittaren är 28 liksom. Men vi har ju en ganska vuxen, vi försöker ju inte riktigt med de här knepen för att attrahera de yngre. Det finns ju mycket knep man kan ta till. Vi är ju extremt mogna unga människor som är, ja. Jag vet inte, jag tror att vi liksom har etablerat någon sorts grupp av folk som lyssnar på oss, som också representerar oss och hur vi är för evigt 30. Ja, exakt. Forever 30, helt enkelt. Nej, jag är äldst. Åldern vänder efter 36, så 42-åringar är typ 30. Ja, mer Hylos. Och Hylos, säger Mia. Alltså, jag var ju väldigt sugen på att dra igång Hylos igen, men nu har det gått himla lång tid. Men jag har typ tre olika idéer om vad man ska hitta på efter MCU. Och jag funderar på om vi inte ska köra en omröstning. För överlag är jag sån där, nej, jag vet bäst, jag vill bestämma själv. Men jag har tre idéer där jag typ är lika pepp på alla tre idéer. Och då är jag så här, men då kan väl folk få tycka till. Spännande. Ja, Mikael är själsligt typ 13. Nej, men hur gammal var jag 2009? 22 typ, jag är nog forever 22 skulle jag säga. Var det då du pika? Japp, 2009, vilket år alltså. Oj, oj, oj. Jag jobbar med 02-or. Folk som är yngre än Fellowship of the Ring, liksom, ja. Det är mäktigt ändå. Ja, nej, det är helt sjukt att folk som föddes 2000 är 21 år nu. Oj, oj. Hoppas kunna få med kidsen sen, ja. Nej, men jag kände ändå att så här... Jag vill inte vara sån här typisk streamer som håller på och skriker och har sig. Jag vill ändå hålla det hyfsat, ja.
Jag är nöjd med nivån vi har satt. Mhm, mhm. Hellre lotteri. Låt inte allmogen bestämma. Det blir bara Adam Sandler då. Nej, men Adam Sandler är inget val. Det kommer inte finnas. Alla valen kommer vara bra val. Sen ska man ju komma ihåg också att våra lyssnare och tittare är ju inte allmogen, utan en väldigt noggrant utmärkt del av en slags elit. Mm. Jag gillar lite Harmontown, Dan Harmons gamla podd. De hade ju i början som mål om att de skulle bygga en koloni på månen där alla lyssnare skulle flytta. Jag är också lite så här, vi håller på att välja ut en liten elitgrupp och så borde vi starta vårt eget samhälle någonstans. Bara ha det gött. Tycker ni är så bra på att streama? Bästa Twitchen jag följer. Tack! Jag känner mig fortfarande som en nybörjare. Tack så jättemycket. Ja, det är ju mycket grejer vi inte riktigt har infört än, som countdowns och emojis och allt sånt där. Nej, vi fattar ju egentligen ingenting. Ja, nej, men, men det är kul. Ja, det är mitt nyårslöfte att vi ska börja bli mer som en riktig stream. Fast bara med det runt omkring, inte med själva. Vi kommer aldrig ändras, vare sig vi vill eller inte. Nej. Lyssnande garanterar medborgarskap. Vill du veta mer? Ja. Would you like to know more? Are you doing your part or I'm doing my part? I'm doing my part. Yeah. Välkurerade klick av Pöven. Ah, yes! Jajamän. Ska vi runda av eller? Hoppas vi syns imorgon då. Samma tid, samma kanal. Då blir det Minecraft, jag och Aron och kanske Joel och kanske Axel. Precis så. Ja. Jag ska göra mitt bästa. Gäng. Ja, kan vi få ett en hörni. Jag har ju som sagt ändå varit uppe sen klockan 8 idag, så jag har inte länge kvar innan jag kraschar här. Mhm. Vi hörs imorgon, låter som en bra plan för Minecraft, säger Mia. Yay! En, säger alla. En, hörni. Tack så jättemycket för ikväll. Ja, gud vad trevligt det var. Ha det fint. Hadda!